Sändningarna från Agility SM 2016 presenteras i samarbete med Sweden Care, glada och friska husdjur, Svealand djurförsäkringar, restaurang Tipshallen, öppna kanalen i Växjö, din egen TV-kanal. SM i Agility 2016 från Växjö. Sådär ja, då är vi tillbaka från Värnamsvallen i Växjö med Agility SM 2016 och vi ska köra individuell hoppklass large. På plats har vi mig då, Magnus, och sen har vi fått in Katarina Holmer också som bisittare här. Ja, då ska vi se vad largeförarna kan göra. Tyvärr så öppnar himlen så här precis. Ja, det är ju tråkigt det här. Alltså så mycket förberedelser och så mycket skoj på gång. Och sen så är inte vädrets makter med oss. Men det är ju inte mycket att göra åt det. Nej, jag tyckte jag dansade soldansen i morse, men det skete sig. Det räckte inte. Han lyssnade inte. Nej. Vi får köra på. Det är bara att sätta på spikskorna och springa på. Vi har large-klassen framför oss och det är 102 deltagare. Så att vi har två fina timmar här. Mm-hmm. Och här ser ni banan också som då dagens domare Kristina Myrefelt har lagt ut. Ja, spännande. Eller har skickat in till oss här. 1, 2, 3, 4 är inte mycket att säga. 5, 6 heller. Det är, flyter på. Mm-hmm. Sen börjar det lite roligt. Ja, ingången i slalom ser ju rätt kul ut. Ja, men utgången, ja, in i tunneln, ja. Där står ett hopphinder som kan nog suga lite. Mm-hmm. Och sen börjar det liksom kludda till sig. 8, 9. Tittar man då när man över 9 så är det 2 meter till tunneln eller utgången eller ingången. Och sen jobbar vi på oss lite. Där är en också. Nummer 10. Mm, det kan vara lite busigt för en del. Och sen är vi ju, kommer vi tillbaka in i den här trånga passagen 13, 14, 15. Där vi har då med 14 och 15 har vi ett hopphinder och mur står där faktiskt. Mm. Och sen från 17 till 18 så har vi 13 som står lite lägligt där. Jag försöker titta lite verklighetstroget också. Ja, jag var nere och gick en sväng där nere i regnet när en av grupperna barmandrade och den ser spännande ut, utmanande. Har du sett avstånden? Nej. Titta på banskissen om du har den där. Det är rätt så långa avstånd hela vägen. Hon har verkligen maxat det här. Vi ska ha max 7 så hon ligger på maxgränsen överallt. Mm. Härlig avstånd. För en large klass är det nog inte fel att verkligen maxa det. Det kommer att flytas på. Vi har en föråkare i large som är Caroline Larsson med sin Mira. Och de är på väg att starta här nu. Och då får vi en liten inblick hur banan ser ut. Kristina får känna på banan. Sekretariatet får känna på var tidtagare står om de står vägen. Och TVn får också känna igen banan. Starten har som sagt en liten springsekvens. Det blir halt. Vi såg där redan där att den hunden halkade till lite med bakvagnen. Ja. Man ska ju ut om det är hindret där och det glömde Mira. Men de får köra klart ändå så Kristina får se banan. Kristina är ju ung som domare men har fått ett fantastiskt gehör. Särskilt för oss skåningar där nere där hon har dömt en hel del. Hon är en helt ny typ av banor. Det är mycket flyt och mycket... Oh, där kan bli tajt det hopphindret där efter tunneln innan muren. Hon har tryckt ihop lite där så att frågan är om det verkligen är de här fina linjerna som hon hade. Det ställer lite bekymmer. Nej, Kristina har ju, är ju ganska ung. Kör ganska mycket öppna banor. Men hennes medium lagklass igår var knivig. Oj, kolla som det regnar. Ja, vad tråkigt. Men vi har gilt förra i lite crazy så att vi tävlar ändå. Tyvärr två rivningar här nu på snabb följd.
och slalomvägran. Så att det här var nummer ett, Jenny Nattijärvi med sin Lilja, när det är en Köpjord för Umeå BK. Som har samlat på sig lite fel här. Klockan vill väl inte riktigt hänga med här, den har stannat. Ja, det är tur då att det finns manuell tid att räkna med. Tyvärr blev hon diskad. Det ville sig inte riktigt för Jenny Nattijärvi och Lilja. Det är väl en av de spännande sakerna i agility egentligen. Vi måste ju anpassa oss efter vädrets makter. Ja. Och ta lite annorlunda stil kanske än vad vi vanligen hade gjort om det hade varit sol och torrt. Den ena fördelen är att underlaget är en gammal fotbollsplan som är väl dränerad. Mm. Vi kommer nog inte ha bekymmer med ansamling. Tittar man på löparbanorna här så är de fuktiga. Mm. Gräset är blött, men vi har inga vattenpölar. Det är vi tyvärr vana vid när vi springer på Brukssundklubbarna runt om i Sverige. Eller. Det är vattenpölar och lervälling. Ja, och ojämnt och sånt. Och det kan de ju inte skylla på här, för här är det bara att sätta ner foten. Och men här har vi lite en översikt av vår kära publik som har flyttat upp och trycker under taket här. De ser inte så... Ja, de ser spända ut. Spänd förväntan. Vinka publiken. Nej, de hör inte oss. De vet inte ens om att de är filmade. Nej. Det är kameran mitt emot ute på planen som har zoomat in dem. Då har de fixat tidtagningen så att vi kan köra vidare. Och då ska vi ta Susanne Karlsson och Vessla, en tollare från Karlskrona. Ja, det är en domarkollega till dig, va? Det är domare också, ja. Mm-hmm. Det här är ju ett roligt faktiskt, ekipage. Vi gick faktiskt domarutbildningen ihop. Så att, det här är ju en hund som är helt, och för henne är helt, väldigt duktig också. Hunden är otrolig. Är det hon som låter någon skring? Ja, någon av dem, hon har ju flera stycken, men jag tror alla låter. Av glädje naturligtvis. Jag har tjuvat lite. Men det var nog den som låter minst den här. Ja, jag hör det nu. Hon har en tjus då när den kör. Ja. Snygg slalom igång. Du såg hon säkrade där. Slalom igången. Och inte halka ut. Ja, ser bra ut än så länge för Susanne och Vessla. Lite knivet där, men nu löser de. Och ska hon se om hon får med sig henne över muren. Jajamän. Gör ett bakombyte där och fixar det snyggt. Ja, men kolla. Ja, snyggt. Ja, det... Noll fel och tiden 37.81. Det är ju så i agility och det är det som är så roligt. Alltså. Det behöver ju inte vara jättesnabbt. Bara det är säkert. I det här fallet är det både snabbt och säkert. Fantastiskt roligt att se. Vi ska fortsätta med nummer tre, Cecilia Svensson, Ninja, border collie från Bro Håbo. Cecilia så fick hoppa in i ett lag igår för att skadad hund, så att hon fick förstärka ett lag där. Och nu är det ju individuella som räknas här nu och vi ska köra lagfinalerna sen också. Så att, det var en rivning där. Det är lite grötigt där. Hundarna börjar titta på många hinder tror jag. Ja. Och då är det lätt att de river. Jag tror att domarna kommer överens om att ha 60 höjd bara. 30, 40, 60 hela helgen för att ha gemensamt. Mm. Det är skönt att höra. Det räcker nog med den höjden när det är blött. Det gör det. Fem fel och tiden 36.95. Ja. Jag har inte riktigt koll på vad referenstiden är, men det märker vi snart. In på banan, nummer fyra, Mattias Nilsson med Mo, som är en border collie från Oskarström. Mattias har kört annan hund innan, så att, och är med i laget Team Arak, som jag tror ligger också bra till. Eller, nej, de rasade lite, de fick lite fel och sånt, men tittar man här så är det ett fint lopp. Okay. Så för den ribbningen. Ja. Han hittade en vattenpöl precis, för jag såg det splasha till. Ja. En rivning till, så att det är uppe i 10 fel. Ja, det är bra jobbat. Fint jobbat. Vi har ju fortfarande Susanne Karlsson och Vessla i ledningen, va? 20 fel. 32-48. Ja, då ramlar han ner lite. Vi ska fortsätta med Hans Norgren och Kian border collie.
Hans har varit med länge med olika hundar. Han körde nog tärv tidigare. Mm. Så att jag har bytat över till border collien. Och som ni kommer att märka så är border collien överrepresenterad i Lars som skällt i en varje smål. Men vi har kelpisar, vi har tärvar, vi har malinois. Vi har shepherd, Australian shepherd. Så att här är en blandning av hundar och ingen är bättre än den andra kan jag säga. Utan det är dagsformen som spelar stor roll här. Vi ser ju redan nu hur många ekipage har kört. Det här är fjärde ekipaget, eller femte? Det är femte ekipaget. Ja, man ser redan nu hur det börjar slita lite grann på underlaget. Vi får verkligen hoppas att det håller sig. Tror du håller ändå? För det är väldigt stark gräs. Ja. Med tanke på mycket vi har sprungit redan den här helgen. Ja, det är sant. Noll fel och till 37.50. 37.50, då gick de upp på en första plats skulle jag säga där. De när vi tar hand om ledningen, ja. Ja. Så att, bra jobbat av Hans och Kia. Vi fortsätter med nummer 6, Lena Mattsson och Aki. Aki heter den. Ja. En labrador från Kungsör. Hon är ju med i de här svarta, snabba S. Mm. Och den stora debatten är den där S. Ja, det börjar jag undra. Vad kan det vara? Svarta, snabba, labrador. Ja, jag vet inte. Men det är ett härligt gäng. De byter ut labradorerna efterhand och fortsätter behålla sina svarta guldklimpar. Allt är inte guld som glimmar. Nej. Hon gjorde ett framförbyte och skickade hunden fel. Rakt in i tunneln. Sånt händer ju också. Man får ju lite hjärnsläpp ibland när det är såna här stora mästerskap. Ja, hon skulle säkra hopphindret och råkade trycka Key bort. Då är de tyvärr diskade. Vi ska fortsätta med Anna Strandqvist med sin dist. En border collie från Åstorp. En skåning och jag är inte helt säker men jag tror att det är hennes första SM. Så det är en ung tjej och... Nu ska vi se här. Det är bra start av Anna och dist. Ska vi se här. De jobbar på bra. Snyggt blindbyte där. Som ni ser, det är en ganska öppen flytig bana. Vilket gör att hundarna kan jobba ut. Det är inget trocklande utan... där ställer sina krav ändå på handlingen. Men de kan hålla lite mer fart. Kolla. Noll fel och tiden 34.59. Spännande. Och det var ju vi fantastiskt bara säga, som bra. Sa, rakt rätt upp. Upp i ledningen. Rakt upp smack. En och en halv sekund. Nästan två. Mm. Nej förlåt. Tre sekunder slår hon med. Här har vi Tobias Sjöberg. Ja, du med är, Ross. Här är min favorit. Mm, här visslar nog till också. Jag hoppas att Ross kan plocka upp tassarna idag. För att han rev lite i lagklassen igår. Jag gjorde det. Men alla tittar här också. Tyvärr. De är extremt snabba. Tobias som på egen hand lyckades kvala in till landslaget ska få tävla VM, Nordiska, European Open med, för de svenska färgerna. Men titta hur han jobbar. Han rör sig hela tiden och hjälper oss. Och det är väl kännetecknet för Tobias och Ross att hålla uppgång det. Kolla. Jobbat. Vilken tid. Ja. 33, 55 och 5 fel. Ja. En farlig rivning där. Mm. Och den kommer att gräma Tobias. De gick in på en fjärde plats med den tiden. Men som sagt, med den farten han har så kan han slå till. Nu ska vi in start nummer 9. Petra Lindström med sin lira som är en kelpi. De kör för Hässleholms ungdom. Och det kan man väl säga att det är Tobias moderklubb. Han är tävlar numera för Botkyrka. Och bor där uppe på grund av studier. Ska vi se vad Petra och Lira kan hitta på här. Det är hoppet innan slalom kommer att rivas ett par gånger för de kommer tajt och så är förarna bakom och då slänger hunden ner tassarna tidigt. Mm. Det ser fint ut. Flyter på bra här. Petra är ju rätt erfaren förare.
Petra har varit med länge. Mm, det var ju synd där ridningen. Har haft ett litet uppehåll nu på grund av barn. Mm. Men hon tävlar med två stycken tror jag. Två stycken kelpis. Ja, hon har en i large och en i medium. Just det. Noll fel av tiden. Ja. Nej, fem fel av tiden. Ja, de blev ju en, ja. 36-24. Vi fortsätter med nummer 10, Malin Dahlin och sin Unix, en kelpie det också från Hofors. Ska vi se här. Hon vände för tidigt och drog hunden med sig in bakvägen. Den har Kristina ställt av en anledning kan jag säga. Ja, vi har ju 3 nollor hittills. Och hur många ekipage har vi kört? Vi har kört 10 stycken ekipage. Vi har kört en tiondel av klassen. Ja. Regnet försvårar ju ordentligt. Det skulle ju inte se ut på samma sätt på en trådbana. Regnet har nog uppehört lite så att det vräker inte ner längre. Men det är lite blött i underlaget. Mm. Vi håller tummarna för att det torkar upp. Ställer lite krav på föraren att faktiskt hjälpa hundarna lite. Och förbereda dem lite mer. Vi ska fortsätta med nummer 11, Katrin Rindstig med sin Emla som är blandras. De kommer från Oskarshamn. Ska vi säga, oj, hon rev långhoppet. Hon simmar lite ur bild men kom in i den igen. Snabba funktionärer som redan har ställt hindret till rätta. Funktionärerna överlag är ju fantastiska här på det här SM:et. Mycket hjälpsamma, mycket trevliga. Härligt att se. Rev tyvärr också. Hela staben här från funktionärer på marken till ledningen har ju gjort ett ofantligt jobb och kommunen har ju ställt upp med en fin anledning. 10 fel och tiden 38-47. Ja, precis. Vi fortsätter med nummer 12, Ulf Jönsson med sin Issy, en labrador retriever från Kungsör. Ulf som har varit med i svarta snabba Issy innan, men nu har han blivit petad. Jaha. Ja då. Men han fortsätter med en svart snabben. Jajamensan, det familjen har. Lena Mattsson var inne här innan med Aki, och så ska vi se om han kan vinna familjekampen. Mm. Ja, han kör på. Flygande start. Går det hårt? Du, det är långt det där långhoppet. Ja, men inga fel eftersom den stod kvar. Mm. Tar man långhoppet så det börjar gunga på vägen ner så är det oftast att man har slatt i det när man försöker landa. Samma sak när man tar första så den gungar. Då får man inga fel för att vi kan inte upphäva tyngdlagarna tänkte jag säga. Men trampar man markerat så får man 5 fel. Därför fick han inga fel. Oj, det var en miss. Han skickade och trodde hunden sög på tunneln, men det gjorde han inte utan vände om. Och så är det en genomskinlig tunnel så hunden kan ha sett att han vände och då vände hunden också. Mm. De stannar på 43-89 och 5 fel. Vi har ju den intressant situation där på långhoppet, det har du säkert sett redan, men många gånger så lurar man sig själv som förare och stannar upp precis innan för att man måste vända upp till nästa hinder och hunden tvekar och det blir då antingen en touch eller helt enkelt en rivning. Yeah. Klassiker. Det är därför många försöker bli inbyten efter tunneln här för att komma över på andra sidan för att kunna hålla farten upp. Mm. Men på banan har vi start nummer 13, Anne Busch från med sin Nikita och de kör en terv som från Karlstad. Fortfarande 3 nollor. Det är Anna Strandqvist och Dist, Hans Nordgren och Kia och Susanne Karlsson och Vessla som ligger 1, 2 och 3. Och Anna och Dist satt ju en tid på 34-59 så att de har verkligen satt press på motståndarna. Och det är ingen dålig SM-start. Och har jag rätt så är det ju hennes debut också ju så att 5 fel och tiden 41-36. Vi fortsätter med 14, Sabina Håkansson och Adna, en blandras från Kumla. Vi har inte fått någon koll på referenstiden ännu. Jag har inte hört fastställande heller. Under tiden tittar vi på Sabina och Adna. Oj. Som nu blir om ett hinder. Mm-hmm.
Hon hoppade nog rätt för hon fick en femma. Hon landade på... Oj, jag glömde vi att hoppa in då. Och nerverna. Det är ju ett mästerskap, det är ju SM och det är ju väldigt speciellt. Det är ju det. Det var en till så vi är uppe i 15 fel redan. Och du stannar på 15 fel och tiden 37.82. En bra tid men tyvärr 15 fel. Vi fortsätter med Petra Strand och Vera med en border collie från Knivsta. Här har vi en rutinerad förare. Och vi kommer nu att se annorlunda handling för att Petra är inte den som kan springa som Anna gjorde med dist. Utan går vi ut långt, kolla. Hon är alltså ena uppe vid långhoppet. För jag som inte ser det nu, ni ser ju inte det. Vi ser det och Petra har gått ut och ställt sig efter långt. Där ser ni Petra. Det är ju faktiskt en av våra bättre distanshandlare här i landet. Ja, hon behöver det för att få distans eller komma rätt i där det behövs. Hon hjälper ju sin hund jättefint. Perfekt, höll jag på att säga. Hon har samma på sig 10 fel än så länge, 2 vägran. En till och de är tyvärr diskade. Men kolla samarbetet. Nej, det har vi tog vid däcket. Då är de tyvärr diskade. Men som ni ser, man behöver inte vara ung och snabb och slank för att köra agility. Utan, nej, det är det som är så underbart med den här sporten. Vi kan vara allihopa från samma nivå. Och ni såg i medium Sara och hennes Shelty. Hon är ung. Tävlar mot oss äldre på samma nivå och samma förutsättningar. Ja, äldre. Du är väl inte äldre? Nej, henne är jag. Okay. Vi har ju Robin också. Han är inte mer än 13-14 och något sånt. Och slås ändå i toppen med en femteplats. Så att, ja, på banan har vi nummer 16, Johan Eriksson och Odi, en border collie. Och extremt snabbt. Den här hunden kan göra mycket om man inte river. Och det gör han ibland, som sagt. Johan är ju snabb också och ligger framför Odi hela tiden och visar. Tyvärr en disk för Johan och Odi, det blev inte riktigt rätt där. Johan som har varit borta ett par år från agiltin. Men nu kommer tillbaka med Odi och jobbar sig upp i klass 3 och nu också fick vara med på SM. Han har varit en favorit sen jag började. Just det här engagemanget och den här farten han har i fötterna. Ja, fantastiskt. Vi fortsätter med nummer 17, Frida Zetterberg. Minou är en Australian Shepherd och de tävlar för SPK Göteborg. Och nu är jag ser det ner. Ja, tyvärr kommer vi nog få stå ut med det resten av dagen. Tyvärr. Jag ska ut och, vi ska ut och springa båda två i detta vädret sen. Just nu sitter vi varmt och gott i hytten här. Frida och Minou jobbar på bra här. Safear lite där och vänder ryggen åt hoppinnet för att inte hunden ska ta det. Åh, han skäller. Det är glädje. Ja. I detta fallet är det nog det. I många fall kan det vara att hunden ifrågasätter funktionär eller sin handler att öka och visa och tala om vad du ska göra. Frustration. Det kan vi inte säga i detta fallet för Frida visar bra. Noll fel och tiden 42.55. Det kommer de ju upp på en fjärde plats med det skulle jag säga. Det är fint. Det, alla nollorna räknas till imorgon. För det, räknas. Då har vi våra kära agility hinder. Britt Perez på banan med sin Deisen border collie Leading of BK. Britt är ju också en ikon inom agility, va? Har varit med länge. I olika hundar. Men hon fortsätter hålla vid sina border collies. Det har trillat tyvärr. Två bommar har trillat för dem. Men jag tycker banan är väldigt fin ändå. Det, fast att det är så blött så tror jag inte det spelar så mycket roll. För det är så öppet för hundarna att jobba. Så där är möjlighet för dem att ta ansats och hoppa. 37.
snabb tid. Men 15 fel och 37-48, ja. Vi har fyra nollor fortfarande här. Anna och Dist, Hans Nordgren och Kia, Susanne Karlsson och Vessla och Frida Zetterberg och Mino. Fyra nollor, fyra fina runda nollor. Jag tänkte så här, då kommer mannen, myten, legenden. Ja, han har varit med länge också. Per Heinerud med Sonny, en borderkolle från Apollo-gruppen. Hörde jag inte fel så är Uppsala-trakten någonstans. Det här är ju också ett riktigt trevligt ekipage att titta på. Ute vid tunnelingången och kallar in Sonny så att han hinner upp till långhoppet och hjälpa till. Jobbar ju riktigt fint. Inne framme i tunneln när Sonny kom ut och slalomen så att han visste exakt var han skulle ta vägen. Han tittade inte ens på hopphindret. Mycket fint. Och Per, om jag inte missminner mig, ligger först så länge, än så länge i lagklassen, va? För large. Jag har inte riktigt koll på hur det blev slutställningen där. Jag undrar om inte han är med i krutrök och de ligger ju först. Men kolla här. Nolla runt. Ja, fint. 35-85. Ja, där gick han in på en andra plats. Ja, det. Efter Anna Strandqvist och Dist. Han är cirka lite över sekunden efter Anna. Men som sagt, vi har lite annat imorgon som spökar. Klara Schmidt. Persson, start nummer 20 med sin Lix. Ja, jag ber om ursäkt för uttalet. För att, det här är en fantastisk. Den är faktiskt från min hemmaklubb Oxie. Och den här hunden har ju varit tränad av bland annat med Björne. Och Klara har tagit över henne. Och de är ett fantastiskt ekipage. Det är fantastiskt att se dem när de tränar. Och vilken glädje. Och vad Klara som ung som hon är, 13 år. Oj! Men kolla så vilket samarbete de har. Fantastiskt. Oh, precis framför hopphinnan. Och det här är ju självklart hennes första SM. 13 år och första SM. Ja, mm. Oh, visst. Snyggt. Fem fel. Det är en rivning där för dem. Men 35-53, ja, supertid. Fin tid, verkligen. Och hon låg ändå inte på utan hon jobbar sig runt bara. Ja, så väldigt att, fin samarbete. Ja, men super. Det jag förstår nu, Lixia, det är Mettes gamla. Vi fortsätter med start nummer 21. Pepita Knutila och sin Isa. En border collie från Knivsta. Ja, Mette har ju många fina hundar och haft. Mm. Lixia är egentligen inte Mettes utan hon tränade för en annan person för dåvarande ägaren också. Så är det. Om man ska vara petig. Ja, men bra jobbat av Klara i varje fall. Och vem har vi här då? Detta är ju Pepita och Isa som är inne. Där går det också snabbt. Pepita som också har varit med ett tag. Mm. Och kan ju då skicka hunden. Talar om. Plockar upp. Ja, ja, snyggt. Tyvärr så kommer regnet. Kommer och går här. Så att nu regnar det lite igen. Men det verkar inte bry Pepita här. För hon jobbar på sig lugnt och säkert. Och hjälper Isa. Och än så länge ser det riktigt fint ut. Och tiden bra också. Bra jobbat! 34-86. Ja. Och noll fel, så de ligger alltså... Då gick de upp på en andra plats med det. De ligger 2700 delar bakom Anna. Och det är inte långt. Nummer 22, Rika Håden med sin Rolex som är en flatcoat retriever. De kommer från Skellefteå. Som ni ser, alla hundar kan vara med och har kvalat det där. Det är inte bara att man anmäler sig hit, man får ju faktiskt kvala dit också. Det blev det lite fel där. Det blev inte rätt. Nu ska de nu fastställa referenstiden här. Vi får höra den då. Så vi får se var den ligger på. Vi har ju inga med tidsfel så att vi har inte försökt kunnat lista ut den. Så är det ju ingen som har gått över så jag ligger, misstänker att vi ligger på någonstans runt 44 sekunder. 22 ekipage har vi kört fram. 6 nollor och vi har en del, en handfull femmer också. Och så har vi 6 nollor redan. Mm. Oj, det kommer att bli många här också. Vi hade många i smallklassen också. Det är bara medium som fick en lite kämpigare bana som så. Det inte blev så många nollor. Okay. I slutändan. Ska kämpiga banor också. Oj. Ja,
Han är vänns med sin Ossi. Okej. Titta, jag var inte helt fel. 45 sekunders referenstid. Mm. Det är ganska generös, va? Banan är 177 meter lång. Mm. Men det är rätt. Det är ju regnigt. Jag tror han har tagit lite väder till beaktande när hon har räknat ut referenstiden. Kristina menar jag. Ja, Kristina. Mm. Hade det varit torrväder så jag tror att hon har pressat den lite neråt. Då har man räknat med kanske över 4 meter per sekund. Nu kanske hon ligger strax under, jag vet inte. Jag har ingen miniräknare, så att, det låter vara osagt. Men detta ser bra ut för Anna och Oki. Jag beklagar. Men om du säger för uttalet, för jag vet inte riktigt hur hans namn uttalas. Oj. Vår specialskrivna låt spelar rätt mycket här. Ja, men det är ju helt otroligt. Va? Bara en sån sak att få en egen låt. Ja. Fantastiskt ordnat. Och de var ju här själva igår, en av eleverna som är till studenten här nu i våras. Och framförde den live. Mm. Och det var första gången som vi agilt för hörde den. Live? Ja. Mm. Vi ska fortsätta med Anna-Karin Andersson med Vi från Östersund. Nu gav Kristina upp, nu sprang hon in i sekretariatet. Ja, det här fixar Anna-Karin. Det är inte roligt väder. Men tyvärr, vi kan inte göra någonting. Vi är en utomhussport. Och tyvärr har vi inte hallar i Sverige som... Verkar tidtagningen bråka lite med funktionärerna också. Domaren är med på allt tiden. Ja, men den startar ju själv här, så att det kan vara att regnet spökar lite. Men vi har två tidtagare som står och tar tid också, så att vi har dubbel backup. Yep. Och det behövs på ett SM, det får inte bli fel. Mm, snygg ingångsslalom. Det går bra för Anna-Karin och Vi. Anna-Karin är ju rutinerad också. Hon tror jag också är med i det laget som ligger etta i SM-lag. De hade ett litet ihopasatt lag. Det var tyvärr en rivning där. Och där så lyssnade inte Vi. För Anna-Karin hade stuckit och då såg Vi bara henne igenom hopphindret och jagade efter. Då ska vi gå vidare med start nummer 25, Jessica Lind med sin Aqua. En Nova Scott-Duck Tulling Retriever från Mora. Aqua. Som sagt, hela Sverige representerat här på SM. Från Kalix i norr till Ystad i söder. Vi har... Har vi en flygande start till? Kan det vara så att inte hunnit vi sitta kvar i starten? Stor risk, den var rätt på G. Okay, det kan jag relatera till väldigt lätt. Där hamnade Jessica rätt så nära hindret och då slog Aqua ner bommen tyvärr. Ja, jobbar fint. Ja, där kom en... Oj, nu är det plockepinn. Men ändå väldigt fint samarbete mellan dem. Ja. Visa linjerna. Hon plockar upp hunden... Klara sig muren där, jag gjorde hon. Och där gick de i mål. Vi stannar på 10 fel och tiden 40-27. Bra lopp gjort av Jessica och Aqua. Vi fortsätter med Emma och Lova. Emma Norberg från Göteborg Mölndal med sin border collie Lova. Medan Emma... tar och sätter igång sitt lopp så kan vi ju titta på vilka som ligger i 1, 2, 3, va? Vi har Anna och Dist 04-34-59. Vi har Pepita och Isa på 34-86 och vi har Per och Sonny på 35-85. Tight. Tight. Jessica och Aqua fick faktiskt 15 fel, inte 10. Mm.
Nu har vi alltså Emma och Lova på banan. Jag är nog inte helt fel på det. Så har vi nu också en premiär här. SM-premiär. Jag vill inte lova det, men jag har inte sådär känsla för att namnet har dykt upp tidigare. Så. Jobbar jättefint. Hjälper sin hund jättefint. Oj, där missar vi muren. Muren kan vara lite bekymmer. Det är inte ofta man tränar mur. Och vissa har inte sett en mur på gud vet när. 45-11 och 5 fel där. Det är bra lopp annars. Vi ska fortsätta med allas våra guilty guru Annika Aller med sin ginnen belgisk malvallhund som heter Malinois från Nynäshamn. Och läste jag rätt på Facebook i morse så gör Annika sitt 20:e SM. Ja, det är ju helt otroligt. Och Gin gör sitt 5:e SM. Ja. Och här har vi en hund också som har representerat Sverige ett antal gånger i Belgia VM, FNBB. Och Annika då som är ute och håller kurs runt om i Sverige. Bland annat för varit och höll mycket kurs för mig och frun och våra kurskamrater. Vi jobbar rätt så mycket efter Annikas tänk. Och bara titta på hon kör. Hon hjälper Gin så ofantligt mycket. Talar om vad hon vill ha. Det är liksom inga frågetecken från Gin. Det här ser väldigt fint ut. Om Gin kan låta bli att riva så... Ja, du, kolla nu det. Blir... Det löste sig fast att det såg trångt ut så klämmer sig Gin emellan. Och... Hon läser hennes tankar. Ja, det här ser ju riktigt bra ut. Kolla. Vi nollade det var tjusigt. 34-52. Hon gick upp i ledningen med den va? För det var ju noll fel. Stort grattis. Nu ska hon njuta av den här ledningen. Hon tar ledningen med alltså med 700-delar. Så tajt är det. Och sen snyggt är det jobbat, Annika. Alltså det är ju så underbart att se den glädjen de emellan. Ja. När de kommer i mål. Nu ser ju inte tittarna det, men de kampar. Ja, Gin har sin gula ring som hon alltid har när hon är på tävling. Vi ska fortsätta med Josefin Westling och Bo, en border collie från Västerås. Och ska man kommentera Annikas lopp lite så tittar man på loppet så sprang inte Gin för Kung och Fusterland. Men hon sprang smarta vägar och höll nere på vägarna, vilket gjorde att hon sparade tid. Hon glädde inte ut så mycket. Även om Annika stod vägen för henne på ett par ställen. Men jag tror att det handlar om det idag också. Det är mycket tänk här hur vi ska spara hunden och inte ta de här snäva svängarna när det kan vara halt. Ja. Yeah. Men nu såg det också fint ut. Vi hade en rivning någonstans. Det var 5 fel för Josefin och Bo, men en supertid i 34-16. Det är klassens snabbaste tid hittills. Vi ska fortsätta med Wendy Tapper och Tess, en border collie från Skövde. De har start nummer 29. Och regnet håller i sig här, men gräsmattan ser faktiskt väldigt bra ut ändå. Wendy har vi här, hon har nyss blivit mamma. Ganska så nyss. Okej. Och ändå så springer hon. Mm. Springer. Riktigt duktigt ekipage. Wendy är bra på att skicka här också. Hon behöver inte springa överallt utan hon låter Tess jobba. Och själv, nej, där missuppfattar Tess henne. Ja, där är ju ett par agiltförare som har valt att starta på SM strax efter de har fått barn. Om man förstår dem lite, det är SM bara en gång om året. Mm. Då ska vi ha en SM-debutant till. Louise Nilsson och Spexa, en Australian Kelpie från Åstorp. Louise som representerade Sverige på WHO här nu i år. Gjorde hon. Och var med och inbringade bronset till Sverige. Nej, började inte bra. Rev hon första, ja. Men jag tror det är lite nerv i Louise här. Det är SM, det visar upp sig inför hela agility Sverige. Mm. Speciellt som vi då har livesändningarna också. Det är ytterligare en femma. Så att de är uppe i 10 fel än så länge.
Och där blev det tyvärr en disk. Men de gjorde ett bra laglopp igår och jag tror laget ligger bra till. Mm. Jag lovar ingenting för det. Men de gjorde ett bra lopp där igår. Så hon får satsa på lagfinalen i eftermiddag istället. Och vi får hoppas på bättre väder då alltså. Vi fortsätter med Frida Pettersson och Kåla, border collie från Linköping. Och här är rutin. Hon har varit med ett par gånger och är jag inte helt fel så har de faktiskt vunnit SM ett år också. Där ser man. Så att de vet hur slipstenen ska dras och nu gäller det bara att hålla rätt på alla noterna hos här. Och det får kartläsaren ta på sig, alltså handlaren. Hunden är bara motorn som kör, tänkte jag säga. Den kan inte göra någonting om du inte får reda på det av förarna. Alldeles riktigt. Och det glömmer vi bort ibland, vi förare. Ja. Alla ni som skyller på hunden funderar på vad som blev fel egentligen. För att till 99% är det ni som har gjort bort det. Det här ser ju väldigt, det ser ju strålande ut. Ja, lugnt och säkert. Plocka upp. Nej! Men vad är det för fel på den muren som ingen ser? Som sagt, jag tror inte det är så många som använder inte muren så ofta på tävlingar. Ja, det kan vara det. Har man då inte kört den på länge så... Ja, ja, då har vi Frida och Kåla diskade. Då ska vi hoppa vidare till nummer 32, Linda Ström med sin Kiara, en border collie från Lindesberg. 7-0 har vi än så länge. Och vi har kommit till nummer 32 så vi har inte ens kommit till en tredjedel av klassen. Nej, det är några stycken kvar. Kiara. Och lite överblicken här så har de börjat sätta ut agiltihinderna på den andra banan. Vi ska ju gå över på finaler här sen i eftermiddag. Men vägaren på slalomen där som inte ville sig riktigt. Och nej. Där har vi inte riktigt överens vad vi ska göra. Linda ska visa en sak och Kiara sa okej, jag tar hoppinret. Ja. Lite missförstånd. Och som sagt, man har rätt att köra klart och nu vill inte köra mer. Så nu skiter jag i detta. Vi fortsätter med Johanna Elin, 33, som har en hund som heter Rally. En Australian Shepherd från Sandviken. Har vi någon aning om hur det ser ut på fördelningen över Sverige med ekipage här på SM? Stor delen kommer nu från södra Sverige. Tyvärr, vi har den största regionen. Mm. Men det är kul att se liksom allt norrut också. Det finns väldigt mycket duktiga ekipage norr över. Ja. Och det här är ju en av få chanser där Agility Sverige möts och tävlar mot varandra. Andra brukar vara stortävlingar som är under sommaren. Kalmar har ju varit en sådan. Mm. Hula hopp har vi nu. Hula hoppet kommer här nu också. Och där kommer det vara rätt så mycket... förare härifrån som kommer vara där på plats. Och det är ju Göteborgsområdet där. Uppe i Kungälv. Där ser jag exakt. Ja, flyter på. Jag tror vi har fått en rivning. De hade hela 10 fel. Och tiden 36.99. Nästa ut är Katrin Andersson och Kukus. En border collie från Hässleholm. Och de här har representerat landslaget. Jag tror hon till och med har någon medalj från SM. Ja, mycket rutinerat ekipage. Så att misslyckades lite i lagklassen igår. Och vill nog ha lite revansch idag. Vi har ju fortfarande många bra hundar och förare på G. Så Sverige har ju genomsnitt väldigt mycket bra förare skulle jag säga. Jämför man internationellt så ligger vi ju topp. Vi har mycket bra förare och det är ofta uppe och slåss högt. Mm. Tyvärr har vi bara haft en världsmästare men ett par har ju varit uppe och kraftsat på ytan så att det är ju bara en tidsfråga innan vi har en annan världsmästare också. Sen är ju svensk agility väldigt väl sedd internationellt. Jag själv kommer ju
Har ju bott mycket länge, många år i Spanien och började köra agility där. Aj. Och svensk agility, nordisk agility är väldigt väl sett. Ja, vi har nog ett bra säkerhetstänk när vi kör. Att, tittar man i många östeuropeiska länder så kör de fortfarande på målade trähinder på balans och sånt. Vi kör med granulat och vi kör med matta och sånt. Allt för att det ska vara greppsäkert för hundarna. Säkerheten är väldigt viktig. Nästa ut är nummer 35, Cecilia Klingberg med sin Ronja, en border collie. Här har vi också väldigt mycket fart. Hon halkade i tunneln där. Det var Cecilia Hansen stannar och frågar var hunden blev av. Nej. Ska vi se här hur... Aj, aj, aj. Ronja följde med Cecilia i rörelsen för tidigt. Och tog då hindret åt fel håll. Gjorde precis som Matte sa. Ja, tyvärr denna gången lyssnade hon. Eller vad man ska säga. Och som vi ser så var det föraren som flyttade sig och då hänger hunden på. Ja, så att... Det måste vara väldigt svårt att köra agility i det här regnet, måste jag säga. Det är lätt sånt att sånt händer. Ja, hundarna blir lite mer avvaktande. Här har vi Susanne igen. Nu har vi Susanne start nummer 36 med sin Mira. Så att Susanne som ligger... Ja, hon ligger på en sjätte plats med sin andra hund, Vessla. På 37,81 kan bli spännande att se vad hon gör med den här. Vi kommer att höra när hon går in på banan, det lovar jag. Ja, det är Mira som låter. Båda låter. Ja, men det är en som låter som en misslån när hon kör runt här. Men det är ju charmigt. Ja, ja, det är ren glädje så att... Nu talar hon om Susanne att släppa in mig på banan fortare än kvickt, för nu vill jag köra. Justina är ute och pratar med Marianne Fernström som är klassens överdomare. Sitter uppe i sin tennisstol med ett parasoll över huvudet. Mm. Hon inte ska bli blöt. Jag kan säga att jag satt överdomare uppe i Stockholm och då regnade hela helgen. Det var på söndag, då satt jag i flis och regnställ, poncho och allting var blöt under. Ja, titta här. Flyter på bra. Riktigt fint, hon är en duktig förare. Susanne jobbar väldigt bra för att tala om för sina hundar vad de ska göra. Och de går ju väldigt tajt också. Det måste hon ju för att... ja. De är inte de snabbaste, nej. Nej, men det är ju så. Men de är men väldigt hindersäkra. Tekniken är ju A och O. Nej. Jag glömde hon kalla på hunden. Det gäller ju när hunden kommer ut där att kalla på hunden. Det gick inte andra gången heller. Mira hade ju stängt sig för att jag ska ta dig ihop inåt. Och här har vi det här faktiskt 1% som tar faktiskt hunden och fel andra gången. Mm. Åsa Gunnarsson och Kadi står ju på färdiga här. Ett annat riktigt rutinerat ekipage på alla nivåer. Också landslag och medalj. Från tidigare mästerskap. Åsa har ju en väldigt vacker stil. Alltid kommunicerar perfekt med Kadi. Jag ska nog vara tyst. Ja, men Åsa svängde lite tidigt in mot slalom. Man såg det var en bra vinkel från kameran där att... talar om dig som man talar om i kroppen och vänder man själv mot andra porten så går hunden andra porten. Det kvittar hur mycket man säger att hunden kan det. Den följer vad du visar. Och det gjorde ju Kadde här och gick liksom klockrent. Så de stannar på 5 fel och 37-75. Vi har 7 nollor då. Hur många har vi kört? 37 stycken. 37, 7-0, det börjar inte bli, det är inte så mycket, hörru. Nej. Annika Allerugin i ledningen fortfarande. Jag kan säga att vi har många bra på gång. Så att, ja, ska inte ropa hej från vi över bäcken. Tommy Viktorsson, nummer 38, Lakris heter hunden, border collie från Götene Bäcke. Och här är en som kan springa, han har lagt till mig lagt glasögonen. Så att han går på känn idag. Nej, vi får hoppas på linsen. En rivning i första hindret och en femma på långhoppet och en rivning till.
Det är bra och en vägran där. Så att vi är uppe i 20 fel på 6 hinder. Ja, det är ju så när det strular. Börjar strula, då går det ju inte så bra många gånger. Och då blir de tyvärr diskade. Vi kanske går ner och ger Kristina ett par hantlar så kan de faktiskt jobba lite med armarna när hon kör. Ja, vi skämtade lite om det igår. För Maj-Britt hade samma fenomen. Alltså, så viftade jag uppåt. Så sa, men fan, kör man lite hantlar så får man ju träningspass när man vilka är ute och dummer. Armar, vilka armar man får. Ja, jag ska ju köpa sådana att man sätter runt handleden så kan man ha när man dummer. Mm. Usch, jag blev trött bara jag tänkte på det. Vi fortsätter med nummer 39. Fanny Gott Squid heter hunden, en border collie. Fanny har också varit med länge. Squid är laddad, det ser vi. Han sitter där och trampar, eller hon. Aj. Men hon ger inte upp. Ja, hon jobbar på bra. Ja. De hade en rivning här. Ja, men rivning kommer. Oj, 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 oj. Squid var på väg mot tunneln. De stannar. 36-69 och en femma. De är inte alls borta, som sagt. Nu har vi en marionett till. Som körs av Mia Nilsson. Hunden heter Hekla. Eller kirurgen som vi kan kalla hunden också. Kirurgen? Ja, han biter Mia i handen när han missar leksaken. Så Mia blir så duktig på att tejpa henne nu så nu åker hon inte till akuten längre. Hon tejpar själv. Ja, hon gör det själv. Det här är ett extremt rutinerat ekipage. Också representerat många år på FNBB, alltså belgiska världsmästerskapen. Mycket duktiga. Och Mia håller ju till sina Malinois. Hon har ju en hund till. Ja, fast hon har gått över till en border collie. Eller, hon har också en border collie. Jag såg det på en bild. Och det är faktiskt en väldigt vacker historia bakom den border collie, men det får ju hon berätta själv. Det får hon ta den dagen det är dags. Men kolla. Ja. Noll fel och tiden 36-17. 36-17 och hon gick in på en femte plats tror jag om jag tittar lite snabbt. Ja, bra jobbat. Mycket bra jobbat. Det är ju sån kraft i de hundarna. Det är fräckt att se när de jobbar för det, man ser liksom verkligen hur utväxlingen. Ja, helt otroligt. Vi går vidare till nummer 41 när det är Rinderud med sin Vicken border collie från Västerås. Och här har vi en extremt duktig handler. Hundarna kan ha sina ljusa stunder även de mörka. Fläckarna kommer fram emellanåt. Jag tror hon hade en liten sån i lagklassen igår. Men det är revansch idag, nu är det individuellt. Så det är bara att köra. Jag ser hon hinner förbi hopphindret så att hunden har fritt. Rundar henne och går in i slalom. Kör ju med tre hundar nu. Så det är mycket hund att springa med. Ja. Jag vet inte riktigt hur många hon har kvalat med. Men, jag tror hon har två. Ja. Men ni ser liksom att hon är inte med i hunden utan hon skickar den och springer och möter upp den. Jag kan tänka mig att mamman Sofie är rätt nervös här nu. Sitter nog här i publiken. Jo, de fixade det på slutet här också. Jajamän. 36-61. Hon gick in. Hade hon 0-4-0 exakt? Då gick hon in på sjätte plats med den, tror jag. Ja, men jättebra lopp. Den tror jag hon är nöjd med. Inte 100%, det blev lite sådär. Då har vi Elin Fahlgren från Göteborg Mölndal med sin border collie. Ställa där, så Elin Fahlgren är för nummer 42. Här har vi också en duktig handler som inte springer jämbär vid hunden utan skickar och möter upp. Elin som har många kursar på plats här som stöttar henne. Håller ju mycket kursar utanför Göteborg. Mycket duktig. Jag bara hoppas att Stella håller upp tassarna idag. Jajamän, ser bra ut än så länge. Vi hörde ända hit in till kommentatorbåset hur hon ropar till på Stella. Ja. Eller behålla kontakten. Även verbalt. Ja. Barn plockar upp Stella. Nej! Men! Stella missuppfattar henne och tog fel hinder och då är de tyvärr diskade. Det är som så bra ut. Det är lika bra för det, ser du. Det är väl helt underbart. Ler, klappar om hunden. Ja.
Det är så det kan vara. Det är inte mycket mer man kan göra. Allt sker i stundens hetta. Och där kom bollen. Det ser inte tittarna, men Stella har en stor gul boll som de leker med nu. Vi ska hoppa vidare till Maria Andersson från Lomma BK med sin tärv Viska. Det är startnummer 43, så att vi börjar närma oss halva klassen här. Mm-hmm. Halva klassen och 9-0 år. Och nu har det slutat regna för stunden. Hon ser lite våt ut ändå, ser jag. Ja. Hon har stått där och väntat. Man ser vad Viska gör. Det här är också en, vad var det du kallade det? En tärv? Nej, ja, det gjorde du. Tärvören? Nej, jag tänkte på den som häckla, som bits. Alltså kirurg? Kirurg, sa du. Här har vi en liten kirurg också. Den här häcklar försöker bygga om med Mejas hand med jämna mellanrum. Så att, vad ska vi se här, Maria? Som gjorde debut med sin bordercollie i laget igår på SM. Ja, snyggt jobbat än så länge. Hon går så framför för att visa att du ska inte på hoppinnet, du ska ha tunneln. Ja, ja, flyter på bra här. Maria är ju vad jag förstår. Maria är ju ganska rutinerad med många år. Ett antal hundar. Hon har ju kört flera olika hundar, ja. Hon har min favorit, lilla Miss Decibel. Jag behöver inte säga vad jag stod och sjöng när hon sprang. Okej. Nej, det ska du inte säga. Ja, men Miss Decibel. Jag hade den i huvudet. En bra lopp där. 39,85 och 0 fel. Ja, men det var ju fantastiskt jobbat. 39,85, det tar den till nionde plats. Ja, man har lite sådana förare. Man får lite låtar i huvudet när de går in. Antingen så hundarnas namn eller jag har en kursare. Hon heter Ellie. Då fick jag Ellie Goldings låt i huvudet när vi höll kurset. Det är lite sånt som poppar upp när man står där och dömer. Ja, vem har vi här då? Maria Alexander. Nej, det är Kristina Landén. Men... Nej, det är Maria Alexander. Det är Maria Alexander. Ja, vad har Kristina blivit av? Hon gick och gömde sig. Då har vi Maria Alexander som startar med 45 med Mito, en border collie. Ja, då kanske hon är struken då. Något har hänt där, men det här är ju faktiskt Maria Alexandersson. Hon är ju också väldigt rutinerad, tävlar mycket internationellt. Wow! Hon håller också kurser. Ja. Många av förarna här på denna nivån håller kurser. Många av oss är ute och håller kurser hemma. Fem fel. 30, men du... 34, 63 och femma där. Annars är det ett bra lopp. Mycket bra tid. Vi kör en tålare igen som heter Lycke. Föran är Therese Persson och de tävlar för Luleå. Och den ville bara släppas iväg. Therese hade gjort blindbyte där för att hålla farten på Lycke. Men tyvärr så åkte tassarna ner där. Aj då. Då är vi redan uppe i 10 fel. Men för många är det bara den stora bedriften att få lov att ta sig till SM och få lov att springa här. Absolut. Det är stort i sig. Ja. Alla kan inte slå sig om SM-medaljerna, men så länge man inte provar så har man inte försökt. Det är bara att titta på SM i Stockholm när vi hade ett mediumlag i mål. Och de vann på 45 fel. Tiden 40-43. Jag kommer inte ihåg om det blev några fel här, men jag tror det var nolla. Vi satsar på det. Vi kör Maria Eriksson, startnummer 47 med Loppa, en Australian Kelpie från Bollnäs. Vi tittar på här på Maria och Loppa som jobbar sig igenom. Therese och Lycka fick 10 fel. De jobbar sig runt här, sakta men säkert. I många fall så handlar det som om att få nolla idag så man är med och slås imorgon. Ser bra ut. Ja, det flyter på fint det här. Jajamän. 40-65. Och noll fel. Ja, men det var ju... Så vi fick ytterligare nolla i klassen. Fick vi in. Jajamän fick vi. Nu ska vi ha ner till Ystad.
och kör en Australian Kelpie som heter Katja. Föraren är Linnea Nilsson. Ja, det här måste väl vara hennes första SM, eller? Katja, men Katja vet jag inte. Katja är den första SM:et. Hon har kört SM tidigare med gamla hunden. Det här är ju en rasande snabb hund, men hon är ju så liten så hon har en hel del problem med rivningar. Ja. Men jag kan säga, bara vänta till imorgon så ska ni få se kontaktfält som sjunger om det. Mm. Det ser ju jättefint än så länge. För hon har hög procent träff när det gäller running och... Hej! Oj, hon visade på fel. Visade fel. Ja, nerverna spelar sig spratt. Men det såg väldigt fint ut så långt. Och men vi kommer få se henne imorgon och köra agility-klass. Och det vill jag lova att bara titta på de kontaktfälten. Det arbete hon har lagt ner. Mm. Så konsekvent som hon har varit. Vi fortsätter igen med Petra Strand. Men nu är det Mick som hon ska köra med. Och en känsla är att hon kommer att gå ut lika långt denna gången. Bara titta hur lugnt hunden sitter. Det är en border collie och det är bra fart med den. Men jag vet att jag ska sitta till hon vinkar för att det är inte lönt att jag springer till det. För då blir det bara pannkaka av det. Petra går långt ut ända bort till det tredje hindret. Hon är ute efter långhoppet redan. Står lugnt där, plockar upp. Kolla. Ja, du ser lydnaden där. Ja, det blev fel. Hon rev tyvärr ett hinder, men... Och sen lite problem med kommunikationen och hindret efter innan slalomen där. Men i övrigt flyter det på. Rev också han också. Hon låter hunden jobba och joggar bort där hon behöver vara för att hjälpa. Och så skickar hon hunden och ska se om hon kan få med sig Mick. Ja då. Skickar bort. Ja, vi ska bara komma överens vem som bestämmer. Mick ville till vänster och Petra tryckte till höger. Du ser att oxen har ju ett sånt här en säkerhetsbom som delar på sig. När hunden trampar på den eller slår till den. Ja, vi har ju fått det här på SM och det är många klubbar som har köpt in det här. Så delbar bom som man har på oxarna på bakre där. För att om hunden kraschar så delar sig pinnen. Mm. På banan har vi Maja Anglott, start med 50 med sin Lee, en border collie. Och tyvärr rev de första hindret här. Oj, vi gick väldigt tajt på hoppinnet där och rev det. Jobbar på bra här, det är Maja Anglott och Susanne Karlsson tävlar i lag ihop och gör det riktigt fint. Hon tog muren också med sig. Så då är vi uppe i 15 fel. Där gick de i mål i alla fall. 35-92, en bra tid, men tyvärr 15 fel. Mm. Vi ska gå vidare med start nummer 51. Då har vi passerat hälften. Åsa Westin 51 med Kila, en border collie. Som ni ser, det är mycket border collies här. Så att... vi ska se här om de kan komma överens vem som bestämmer i starten. Kolla bara blicken. Jag tror nog det är rätt klart vem det är. Ja. Jag går undan. Det är så fräckt att se blicken på hundarna. De är fokuserade på sin förare. De skiter fullständigt det som händer runt omkring. Mm. Jag har själv en sådan. När vi är utanför banan ska springa och titta på allt och alla. Men när vi kommer in på banan och släpper det och de fokuserar bara på sitt tävlande. Och det är lite fräckt att säga att när de vet att de är innanför bangränsen så är det bara vi som är här. Mm. Ja, jag har en likadan. Sen blir det bara bekymmer när det råkar någon som kommer in på banan samtidigt. Aj, aj, aj. Disk. Jag såg en Facebook-status i morse som sa gillar man musik, då ska man stå vid mediumbanan just nu. Och vi hör ju lite musik här också. Här har vi en till ung förare. Ja, tyvärr var det sant för att ha så mycket disk. Här har vi också Elin Nilsson med sin Abby från Borkode från Hässleholm. Elin som inte är så gammal. Ja, det var en intressant lösning. Den har vi inte sett. Var en annan väg där, ja. Det var mycket bra lösning. Ja. Men Elin har snabba fötter så hon kan fram och hjälpa Abby.
Det ser jättebra ut. Abbey är inte långsam heller. Tyvärr har de en rivning med sig. Men ja, jag tänker på med väldigt fina kontaktfält. Så att tyvärr en rivning till. Lite synd. 10 fel här på Elin och Abby. Men annars ett jättebra lopp. Fantastisk tid. Det är inte många som har 33 i tid. 33-91 men tyvärr 10 fel. Och ja, jag är nog beredd att säga att hon är snabbast tid. Ja, andra bästa. Andra bästa. Ross var 33-55, ja. Vi har Matilda Hemborg med sin Nilo, en border collie från Öland. Matilda som ni såg innan i small med Ville. Springer i olika storlekar. Ville är väl mammas hund egentligen. Men Ville är hennes egen. Eller en Nilo är hennes egen. Mm. Ser fint ut. Oj, hallå ja. Såg fint ut. Skulle vi inte dit ta hunden? Jag har inte helt fel på det, så är nog Nilo en ganska ung hund, så att den lär komma vara med flera gånger. Och Matilda lär vi se flera gånger, för det är en rutinerad förare. Riktigt duktig förare. Väldigt lugn och sansad mot sina hundar alltid. Det är inte ofta man hör henne höja rösten. Vi kör in Malin Killenkärna från Eslöv med sin Labrador Pi. Och fast att Pi är en Labrador så går det undan, kan jag säga. Och hon är en brun labbe, inte som de andra svarta snabba S. Ja, den här är snabb. Malin som har varit med i fullt drag i många år har två tredjeplatser på SM. Och ligger väl... tyvärr inte så bra tid i år efter lite sämre insats igår av lagets medlemmar. Men som sagt, ingenting är klart från vi har sprungit finalerna ikväll. Klockan 9 vet vi vilka som har tagit guld, silver och brons i lagklasserna. Tyvärr en vägran på tunneln där. Jenny, eller med Malin stannar, vi gjorde Pi också. En liten disk. Och vi har fortfarande Annika Haller och Jin i ledningen på 34.52. Vi har Anna Strandqvist och Dist som tvåa, 34.59. Och sen har vi Pepita Knutila och Isa som trea på 34.86. Anna har väl, eller vad heter hon? Annika kan jag nu säga mig framför, men Anna skulle gå upp på en andra plats än så länge. Det är lite småfräckt. Hon är en duktig ung tjej som har jobbat sig med en vit herdehund. Ja. Men sen har hon bytt till border collie. Och... ja, hon kör fortfarande med sin herdehund och de gör faktiskt bra ifrån sig. De gör bra ifrån sig. Har alltid enorm gjort, för... hund. Ja. Se den i slalom alltså. Det är mycket intressant. På banan har vi nummer 55, Niklas Widerström med sin Heisen border collie för Fagersta. Han måste slå. Han har varit med i många år också. Man måste slå 34-86 för att ha en pallplats. Gör han det, tror du? Tror jag inte. Det har tagit lite för lång tid. Mm, det är lite... men han har nolla i varje fall på 36-81. Ja, men det var inte illa. 36-81, det får han en sjunde plats på. Ja. Efter jag tror att han är fullt nöjd med, för att så länge man ligger med idag med nolla så har man chansen imorgon. Det... tiden börjar, spelar inte så mycket roll, för att får man en femma så är de kvittar man har lämnat tid, för att man går förbi ändå om man är nolla och slår dem. Så, att, så nu kan han slå för underifrån imorgon, sätta nolla imorgon och sätta press på dem framför sig. Vi ska fortsätta med Josefin Westling igen. Denna gången kör hon Stina, en blandras från Västerås. Så det är definitivt border collie i den. Så att vi ska se här. Tyvärr så fick hon inte upp baktassarna där, utan det rullar på bra här. Annars ser hon inte så illa ut. Var de här baktassarna som inte vill komma upp, och hon går upp och plockar hunden. Oh nej! Den gjorde ett benbyte på henne. Ja, men hon, alltså väldigt fin handling tycker jag. Ja, 15 fel åkte de på.
38-82 i tid och 15 fel. Vi går in vidare med start nummer 57. Här har vi Sveriges bästa latförare Jenny Damm. Denna gång med Ogin och sin border collie från Hässleholm. Ja, Jenny var ju ohotad i många år. I många år så kom Joni in sen och nu är det nu lite... Jo, men jag tycker kvaliteten i Larch har stigit som en följd av detta och det är många bra förare som kan hota Jenny och Joni nu. Så att, många bra förare. Så det blir lite spännande. Ogin har plockat på sig lite fel här. Jag tror vi är uppe i fem fel i varje fall. Jag har inte helt fel på det. Tio fel åt tiden 38-93. Ett bra lopp av Jenny och Ogin. Jenny har väl förhoppningar till Lilly sen. Så att, vi väntar och ser. Vi ska fortsätta med ännu en rutinerad förare. Nummer 58, Malin Elfström med sin Nick. Och här är inga gröngölingar kan jag säga. Varken hund eller förare. Här är det hastighet. De har representerat Sverige många gånger. De fick köra på Crafts för ett par år sedan. Mm. Som bästa hund efter landslagsuttagningen. Det är det som man kvalar till Crafts inbjudningstävling. De har kört FCIVM, de har kört Nordiska, de har kört European Open, de har kört WOW. Säg vad de inte har kört. Ja, precis. Och titta vad hon liksom kan jobba iväg från sin hund och ändå... Flyter det på? Ja, väldigt karaktäristisk stil skulle jag säga. Mycket vackert. Ja. Hon är väldigt duktig och hon är väldigt lugn som människa. Så att bara kolla här. 34-86. Och nolla. Och nolla. 34-86. Ja, men vi har en ny... vi har alltså samma tid som Pepita Knutila, så vi har delat tre. Har man delat tre? Ja, fräckt. Då har vi en ung man tänkte jag säga. Han är väl inte så ung egentligen. Daniel Batrock och Jack. Från Rådalen, Helsingborg. Också en väldigt lugn, sansad människa. Nu ska vi se. Hela familjen springer agility. Ja, ska vi se vad han kan göra. Sen kommer ju Mia Baltrock med Ella sen. Och nu är det familjekampen som ska avgöras också. Mm-hmm. Vem lagar middag ikväll? Nej, det gör de inte någon från Borneo på hotell. Vem står för noten? Kanske det är bättre att säga. Alltså det gör ju då självklart mannen i huset. Ja, det är inte säkert. För hon stryks får hon göra. Nej, men skämt att säga då. Men det här ser faktiskt bra ut. Bra jobbat av Daniel och Jack. Ja, de är nollade hittills, va? Jajamän. Nu ska han bara hålla ihop det. Och han gick upp och fångade Jack så att han skulle kunna ta det. Nu känner han pressen. Ja, han slutar han på 36 bra. Och 53, va? Jajamensan. 36-53, nollad. Men han är nollad i varje fall. Ja, och det ger honom en sjunde plats. Det jag tror jag han är, tar vilken dag som helst. Ja, du, det har rört sig lite grann i topp 10. Ja, vi har fått in lite nya, men vi har där också fått in ett par nollor till. Så att, vi är uppe i 12-13 nollor. Ja. Vi ska ha in Mikaela Jansson med sin Vivian border collie från Nynäshamn. Och här har vi en förare som har varit med. Hon har kört en pudel också och har gjort i många år. Och har även då nu på senare tid gått över på en border collie. Så att, de har nu varit med ett par år i Larch också. Den blicken, såg du det? Ja, den är fokuserad. Ja, och underbart att se. Kolla, den jobbar så lugnt. Mycket snyggt. Tittar vi ut på gräsmattan så håller den ändå, titta i slalom, den håller fortfarande fint. Vilket tyder på en väldigt fin gräsmatta under. Ja, det är bra. Hade detta varit ute på en bruseklubb så hade vi haft bruna fläckar vid slalomen. Och det har vi inte här. Det får man inte ha på ett SM. Nej, men det har vi haft i många år. Men så. Nu har vi alltså superunderlag och... Det här ser ju fantastiskt ut. Ja. Var det nollat? 33-97. Noll fel. Och med det gick hon upp i ledningen. Jajamensan. Rakt smack upp i ledningen. Lugnt, säkert lopp. Hon jobbar sig runt och tar sig ledningen. Det såg ju inte jättesnabbt ut. Nej, men hon smarta vägar och hjälpte sin hund. Det var liksom inte ut och viftade någonstans. Så vi har alltså ny ledare här, Mikaela Jansson och Vivi på 33-97. Vi har Annika Aller och Gin, 34-52 som två. Och Anna Strandqvist och Dist som trea, 34-59. På banan har vi nummer 61, Ann Viktorsson med sin Gessen border collie.
Så att för mig är tre oväntade i toppen, alltså Mikaela, Annika och Anna. Men det är skoj, det är så SM ska vara. Det ska inte finnas några självklara. Tyvärr en rivning här på Ann och Gess. Och det har varit blindbyte som gick fel och då blir det en vägran också. Ja, det är ju svårt när det blir fel. Alltså det blir ju hela resten av banan som fören har planerat fel. Och det är väl en del av tjusningen i det hela också, att man måste kunna hitta momentet och kunna ha en plan B. Ja, yeah. De kom in på 10 fel och tiden 37-34. Vi ska in med en rutinerad förare, Malin Tångring, med sin EU, en border collie från Österåkers BK. Och Malin har varit med länge och kört sina border collies, jobbar också väldigt fint. Oj, hon var nästan inne i slalom själv. Får man fel då? Nej, så länge man inte är igenom slalomen, okay. För då blir man diskad. Men du får lov att ha hand igenom, du får fot igenom så länge du inte trampar ner på andra sidan. Okej, okay. Där ser vi det. Eller för marken på andra sidan. Nej, titta så lugnt och sansat detta är. Nu börjar publiken gapa på en öka. Nu är det bara upploppet kvar. Jajamän. Noll fel och tiden 37-44. Jaha, och där kom vi på 37-44. Då hamnar vi på en 10:e plats, tror jag. Ja. Men som sagt, hon har nolla plats, och är med och slås imorgon. Vi ska fortsätta med Carina Arnberg med sin trollen blandras från Sala. Vi har start nummer 63. Och tittar man lite åt vänster här så håller de på för fullt att bygga banan till mediumlagen, tror jag det är, som vi ska in först. Mm. Stämmer bra det. Att det blir snabbt ombyte här efter den här klassen för att vara med och springa sen. Du springer i lag? Jajamän. Hur ligger ni till? Ja, jag säger nu som det. Ja, vi ligger nu 10, vi är sista lag i mål. Ja, men det är väl från inte. Igår. Och det var ingen rolig bana, det var skrik- och panikbana. Okej, okay. Ja, det är en sån som man vill glömma. Ja. Mm, okej, okay, då byter vi ett samtalsämne. Vi ska in och göra det bästa av det idag och sen får vi se hur långt det bär. Klart. Som vi har sagt förut, att bara vara här är minst. Och här ser bra ut också. 42-54. Och 5 fel. Så att de rasar ner lite i resultatlistan här. Då ska vi in en kelpie på banan från Solna Sundbyberg som heter Rasken. Och den körs av Mia Jansson. Nummer 64. Rasken är ju en senior. Han har varit lite med ett tag. Mm. Det är ingen ungdom heller, och inte Mia heller. De har också varit med ett tag. Hon kan också gå ut förbi tunneln nästan. Så hon är uppe och hjälper. Jag tror att det spar på krafterna plus att de är framme och kan jobba i lugn och ro. Ja, men är en bra förare. Ja. Bra kommunikation med Rask. Man hör till med hela vägen upp hit. När man pratar med honom. Ja, bra jobbat. Oh, jag var på väg in i tunneln, men han lyssnade på Mia och följde hennes direktiv. Och det här ser faktiskt bra ut. Det är nolla än så länge. Ja, fin sväng där på slutet. Nej, nej! Nej, vad surt. Vad synd! 5 fel och 37-29. Ja, det var ju en fin tid också. Ja, så kan det gå. Sånt som händer. Man ska inte ta ut segern i förskott. Eller det nollade loppet i förskott, ska jag säga. Nej. Här har vi också en domarkollega, en ny domare faktiskt, Mike Flanagan från Malmö BK med sin tollare Lava. Mike Flanagan lät inte helt svenskt. Jag tror inte han är helt svensk heller. Nej. Men han är inflyttad här. Inflyttad och han är svenska guilty-domare. Ja, roligt. Oj. Ja, härligt att se. Jag känner mig själv lite identifierad med de utländska eftersom jag själv var utlandssvensk. Vad har du i utländska det namnet? Ja. Vi ser det på dig. Ja, eller hur? Ni hör dem inte annat när jag springer. Ja, när du blir lite exalterad och kommer av spanskan har en vägran också. Och ytterligare en. Ja, men de kämpar på. Det var tredje vägran och då blev de tyvärr diskade. Ja.
Men det ville sig inte riktigt. Han tar slutet i varje fall. Ja, det är viktigt. Man måste få hunden att känna att den har lyckats ändå, även om det har blivit pannkaka i mitten. Ja, precis. Så man får ett bra slut på det hela. Så ut som just nu som att regnet har gett sig lite här. Som tur är. Vi fortsätter med Emma Norberg med sin Molly, en blandras från Göteborg Mölndal. Jag för mig att Emma var inne här för en stund sen. Med en border collie i Lova fick en femma på den, så ser hon kan slå sig själv. Ja, de fem fel och 45-11, så att... Jag hade lite tidsfel förra gången. Vi får se vad det blir här. Åh, hej! Nu har tappat lite farten, men nu kommer den igen. Här är ju inte någon direkt löpsträcka, utan det är mycket handlade hela tiden och svänga och sånt. Så att har de lite sådär att de tycker inte om det här med att det blir för trångt och sånt, så tappar de farten, och det ser vi här på klockan att den trickar iväg. Han ser lite blyg ut faktiskt, ska jag säga. Tittar sig omkring lite. Kanske inte helt roligt. Ja, den har kanske prestat på en sång med så mycket publik. Vi är ju inte vana vid så mycket publik heller. Så att, ja, där kom de i mål. Hinderfel, noll hinderfel, men tiden 56-42, så där är ju 11 tidsfel, tyvärr. Vi fortsätter med Malin Johansson och Exa, en labrador retriever från Svenska Agilityklubben. Och jag har inte helt fel, så hon är från Osby, nere i Skåne, Småland, nu Skåne. Oj, hallå, ja. Det gick inte bra. Var lite halka lite där. Men det här är ju också ett extremt icke-border ekipage. Ja. Mycket snabba. Det är en jaktlabbe. Härligt att se. Intressant att se. Jag tänker på, eftersom jag själv har kör med tärv, så hur labradorerna, den stilen de har i slalom. Ja. Hur högt de håller huvudet när de springer. Tyvärr en rivning till, och där så glömde extra lyssna på Malin, och då blev de diskade. Ja, tunnel är mycket roligare. Ja. Nästa man på banan, till rakning tänkte jag säga, men nästa man på banan är faktiskt Rickard Scholvin med sin Mikan border collie. Och här ska ni få se en man som jobbar. Han ligger nära och han jobbar frenetiskt. Och rutinen på denna mannen, det går inte att beskriva. Han har kört smålhund och flera mästerskap och medaljer och annat. Titta hur han jobbar, det är... Snyggt. Han har ett fotarbete som, ja, vilken latinamerikansk dansare hade velat ha. Nej, men skämt åsido. En vägran där fick han tyvärr. Men han rör sig så lätt och smidigt. Han är verkligen visar innan vad hunden ska ta vägen, ja. Vägen han ska ta. Så att det är härligt att se. Men tittar man egentligen så har han inte så hög frekvens på fötterna. Aj, där blev det en disk. Mika gick bakom ryggen på honom. Han har inte så hög frekvens egentligen på fötterna, utan han rör sig smart. Så han hinner fram. Mm. Och sen hjälper han hunden och talar om exakt vad han vill ha för någonting. Vi är framme på 69. Av 100... Av 100, 102 på. Startande. Mm. Det är lite mer än halvdags då. Ja, vi har kört 2/3 av klassen. Mm. Mm. Vi har fortfarande Mikaela och Vivi i ledningen. Annika och Jin. Anna och Dist på tredje plats. Malin Elfström och Nick ligger 4. Vi går vidare med 69. Annika av Klacker med sin Storman border collie från Värmdö BK. Snygg slalom därifrån. Också väldigt duktigt ekipage. Ja. Talar om hela tiden för hunden vad hon är ute efter. Jag glömmer inte. Nej. Det är många förare som missar där vid muren. Hörrni, ni som är kvar, tänk på det. Och drar hunden förbi nu igen. Drog hon hunden förbi muren. Kan det vara att den är stor och vit? Bryter mycket mot det gröna. Det kan vara lite läskigare att hoppa en sån sak. Ja, den kan vara det att den är helvit. Många har ju målar som en tegelmur och lite sånt. Så att,
Du var rör sig i huvudet på en domare så här halvvägs in i klassen. Vad tror du Kristina tänker på? Ja, i hennes fall är nog mer det som banan har ju fungerat bra. Den är inte elak och den är inte svår. Alltså övergävlig, utan den har sina svåra partier och den kräver sin handlare att jobba med hunden. Men det har inte blivit... Det enda stället som är lite jobbigt är ju alltså på slutet till muren där att de hoppar hopphindret. Men jag skulle vilja säga att det är en handlingsmiss. Det är inte domars. Nej, det hon tror har satt hindret av en anledning. Det tror jag nog är nästan meningen där. Kristina har väldigt mycket tänk i sina banor. Behöver inte vara svårt, men... punkter under ut med banans gång som gör att vi händer måste men utgången tänka. Från tunneln gör ju att de hamnar väldigt långt upp och då ser de hoppen och de ser inte muren. Så att det är en tanke där och tyvärr blev det en disk här på Pepita och Timmy från Knivstad nummer 70. Vi ska bygga vidare med nummer 71, den förra landslagsledaren Jörgen Tellqvist med sin skott, en border collie. Då ska vi se från Falkenberg, då ska vi se om skott faktiskt lyssnar på Jörgen idag. Och vi ska se om Jörgen håller sig på fötterna. Ja, det är ju också. Och att benen håller. Det tror jag, för han har fått bra behandling. Har jag hört. Uh-huh. Så att han hade ju lite problem på landslagsuttagningen med om det var ljumsken eller vad det var. Han lyssnade. Så han avstod sista loppet för att spara kroppen. Här har vi en förare som är lik som hans hustru Rebecca. De är ju otroligt fokuserade innan. Ni ser här att han nästan mediterar innan han ska ut. Nu var det någon konferens mellan överdomaren och funktionären där borta. Oj. Innan nu tappade överdomaren sitt parasoll. Det kan vara bra om de plockar upp det innan han kör igång. Ja, jag tror han... Så att det inte blåser bort in på banan. Men vi har många funktionärer där så det ser de säkert. Ja. Jag vet inte vad överdomarna är på väg någonstans nämligen. Så att, men vi ska se vad Jörgen och Skott kan fixa här. Skott ligger en platt. Oh, där vill jag komma iväg. Mycket fokus. Jörgen vill att han ligger platt innan han får starta. Undan går det kan jag säga. Ja, jo, de fixade. Det såg lite tajt ut. Där. Ja, det såg lite tajt ut innan jag hopphindrat innan, men de löste det. Ja, flyter på fint. Han satsar hårt. Ja, han ska ha den där nollan. Vilken kraft där är i Skotts steg. Nu kommer den kritiska punkten här. Då har vi det. Han går upp och plockar huvudet. Bra där, han har sett de andras misstag. Jajamän. Mycket bra. Det är fördelen och nackdelen man kan ju... Snyggt! 34-20 ser det ut som, va? Och han går in på en andra plats. Det var ju stigfullt. Där fick Jörgen sin revansch för lagklassen igår kan jag säga. Okej. Okay. Ungefär där fick ni någonting att bita i. Vi gick in på en andra plats som sagt. Mikaela Jansson och Vivi ligger före och Annika Alli ligger nu på en tredje plats. Och för som sagt, vi har de där förädiska kontaktfälten imorgon. Ja, det är morgondagens problem. För nu ska vi ta oss igenom det här. Och för att komma in på en pallplats idag så ska vi slå 34 och 52. Det är ganska... Det är tajt. 300 inom 300, eller 400. Ja. På banan har vi Anna Östberg med sin case från Kilsbäck. De har tyvärr en rivning redan. Efter långhoppet så rev de hopphindret. Annars flyter det på bra här tycker jag. Det är... Långt fram och hjälper till. Jajamensan, nu ska vi se om hon kan fånga upp sin hund här också. Ja, då. Det är ju fördelen när man startar lite senare. Man ser var de svarta punkterna är ut med banan. Sen är det svårt att ändra sin handling när man väl är sant. Fem fel fick de. Och tiden 37-34. Vi fortsätter med Wendy Tapper med sin gytte, en border collie från Skövde. Vi är på start nummer 73 av 102. Så vi börjar närma oss slutet här. Och jag ser barnpersonalen har byggt upp mediumbanan och Maj-Britt är inne och ska kolla av den nu så att allt står där hon vill ha det. Som sagt, Wendy Tapper på banan. Ska
Ska vi se hur det går för Jytte. Ser bra ut än så länge. In i tunneln där. Ja, lugnt och säkert ser det ut. Mm. De förarna som går ner och plockar upp hunden innan muren, de har ju insett där problemet. Snyggt jobbat. 36-28. Var det noll fel där? Ja, så inga fel där. Nej. Utan det måste ha varit en nolla. Ja, 36-28, det är en nionde plats. In på banan nu har vi Elin Fahlgren, nummer 74, med sin Freja. Jag har för mig att det var Freja som körde på exakt samma tid som Juni i agiltiklassen på förra SM. Individuellt. Hon låg efter hoppklassen, men gick in och satte ett lopp så de delade första platsen i agiltiklassen. Ja, det ser man. Tyvärr en rivning av långhoppet där på Freja. Men kolla, det flyter på bra ändå här. Riktigt duktig händer. Lite synd, en rivning till. Hon väljer att gå andra vägen där runt. Det var en fin lösning det också. Bra kommunikation med Freja som vet att hon ska ta en kort väg. Aja, bra lopp ändå. 10 fel och tiden 36.55. Bra lopp annars, men tyvärr två rivningar. 18 nollor har vi. 30 hundar knappt kvar. Ja. Nummer 75 är Rebecca Glimholt med sin Isum Border Collie från Nybro BK. Rebecca som gjorde ett bra lopp igår i lagklassen. Så att hon går så ut långt. Mm. Hon har också en väldigt speciell handling. Ja. Mycket säkerhet. Kolla rätt det. Mycket avstånd. Ja, bra kommunikation med sin hund och visar vad hon vill ha, fast att hon är på ett helt annat... Oj, där blev det missförstånd. Ja, det... Rebecca visar hoppinnet och is och tog det som tunneln. Det är ju lite bekymmert när det är så tajt då, så att blir det minsta lilla misskommunikation så blir det ju en disk. Ja. Men lika glad för dem för det är de. Ja. Hon kör klart och visar att detta kan vi faktiskt. Ja, okej. Okay. Nu ger vi upp. Vad har vi nu att se fram emot? Nummer 76, Sara Holtzman Markström med sin Leia. Mm-hmm. En blandras från Nedansiljans BK. Jaha, teman. Uppe från Dalarna. Leia vet precis vad som är på gång. Ja, det är svårt att se vad det var för hundraser i den. För en ämnad kan man vara lite golden i, eller flatte. Mm. Men det är svårt att säga, för det är inga sådana direkta uttryck som talar om. Man ser ju direkt när det är en border collie involverad i varje fall. Mm-hmm. En vägran, ja, i slalomgången. Ja, i slalom. Hon fortsätter jobba. Men som sagt, en femma betyder inte så mycket när det är rivning till oss. Nej, som sagt, det kan hända så mycket i agiltklasserna, så att det gäller bara att minimera felprocenten så har man en chans imorgon. De stannar på 10 fel och tiden 39.67. Vi fortsätter med Anna-Karin Andersson och denna gången är is. Anna-Karin springer med 300 alltså. Eller har hon varit inne? Nej, hon har varit inne en gång innan. Ja, 200 har hon. 200 har hon kvalade, just det. Och som jag var lite fyndig igår, nu ska vi se om hon har is i skorna. Nej, det här är en lugn och sansad människa som jobbar, så att hon låter hundarna jobba. Drar ut dem lite där inne i slalomen. Får till en väldigt fin ingång. Ställer sig för tunnelgången där hunden ska in och skickar upp den till den andra. Tyvärr. Det är en av riskerna att gå in och ställa sig framför hopphindret. Att hamnar du minsta lilla fel så täcker du tunnelingången. Och så är du då tunneln så letar sig hunden upp till utgången. För det är den ser som finns kvar.
Men tittar jag nu i listan på de som är kvar så har vi ett par riktigt duktiga hundar kvar. Vad har vi kvar? Först ut har vi nästa. Nummer 78, Kajsa Wiesel. Ja, duktig tjej. Emmet, border collie från Oxiebäke. Mm. Och Kajsa har hållit på länge med andra hundar. Jag kommer inte riktigt ihåg vad hon har kört med tidigare. Jag vet att hon har kört andra hundar. Men nu har hon kommit tillbaka med Emmet. Och Emmet är grym. Och det är ju Kajsa också. Så att, det ska bli kul att se vad Kajsa och Emmet kan utföra. Som sagt, de ska slå 30... Vad sa vi? För att komma in på pall bland de första tre så ska de slå 34-52. Det gör de lätt om Emmet håller bena i styr. Och Jörgen har 34-20 i ledningen. Så att det är ju inte mycket som skiljer 1, 2, 3. Utan det handlar om decimaler här nu. Och det är så att det som ska vara tajt. Det ska vara en kamp. Nej, tyvärr en rivning. Men som sagt, sett en bra tid så slås hon ändå imorgon. Tittar hon är bara på 32, 33. Ja, men de är extremt snabba. 33-50. Va? 33-50. Riktigt fin tid, men tyvärr hon har de 50. Hon slår alltså Tobias och Ross med 500 delar. Mm. Så att det här är ju två stycken snabba femfäls ekipage. Här har vi alltså två stycken oxekipage på rad. Ja, också det är inte Kajsa Wiesel, men nej, det är nummer 79. Inte. Therese Woge med sin Kate från Oxiebäke. Och för er som inte har hängt med så Therese heter Grabowska till för ett par veckor sedan. Jaha. Och gick och gifte sig och bytte då till Woge. Så vet alla vem det är som är på banan, tänkte jag säga. Och Kate är ju hennes gamla trotjänare. Hon har ju en ny som heter Elliot som fick vara med i lagklassen här i år. Kates son faktiskt. Är det Kates son? Mm. Okej. Okay. Jajamän. Ändå fräckt. Therese är ju väldigt duktig förare. Hon också visar väldigt väl långt i förtid vad som ska hända. Ja, och Kate liksom... Elliot är lite mer slarvig och lyssnar. Men Kate är ju så lyhörd på vad Therese visar. Och det är valpigheten, vet du. Ja. Du är väldigt oj. Ung. Kate halkar lite där. Men... Mycket bra lopp. Det var nollat, va? 36-39 och noll fel, ja. Ja, det får de till en tiondeplats. En tiondeplats, ja. Hon snodde Daniel Baltrocks tiondeplats. Ja, vi fortsätter med den ena stjärnan efter den andra. Emma Nilsson start nummer 80 med Zeta. En border collie från Hässleholm. Och här är ju en som är drillad av Jeanette och Jenny. Så att de kommer också utmana. Zeta. Mm. Det är också ett riktigt duktigt ekipage. Ja, bara att kolla den sekvensen där det bara flöt på. Nu börjar gräsmattan ta lite stryk i slalom, men säger jag, men den håller faktiskt fortfarande ihop. Ja, det är ju ändå dryga 70 hundar som har sprungit. Vi har kört 80 hundar. Jaha, du ser 80. Bra kvalitet på den gräsmattan. Ja. Vi får bara beklaga till vaktmästaren sen, han får lite att göra. Och hon lyckas där reda upp det. Nu ska vi bara se om hon kan få in hunden. Ja, utan men vi nollar det. 33-45, jaha, vi har en ny ledare. 33-45 tar de rakt upp på första plats än så länge. Hon slår till och med Kajsa Wiesels 33-50. Så att upp i ledningen för Emma Nilsson och Zeta. Då kommer hon ha nerv i morgon, kan jag säga. Och den är det inte många som kommer att slå. Ruskigt tajt alltså. Första 200 på 33 sekunder och sen så har vi ett gäng på 34. Ja. Och sen har vi de här två femfälarna på 33 också. Så att, ja, extrema hastigheter. Mycket roligt att se. På banan har vi start nummer 81, Bo Glimholt med sin Alix, en Kelpi från Nybro BK. Ska vi se vad de kan utföra. Dottern Rebecca diskar sig så att ska vi se om pappa är bättre. Tyvärr en vägran, men han är ju inte diskad i nu i varje fall. Så allt är bättre än dottern för tillfället. Jaha du, han missade det. Det var ju lyhört av hunden att inte springa in i tunneln. Nej, så är det när man vänder innan hunden har gått in. Ja. Det var ju lyhört och fint, men det var inte riktigt så inte som... Inte riktigt rätt. Nej. Så vad har vi här? Vi har 20 ekipage som är nollade. Och vi har 20 hundar kvar. Och vi har 20 hundar kvar. Först ut Lovisa Hillbom 82 med sin Alban Moody
De tävlar för Älvkarleby hundsport. Och där går undan. Nu, Alba är inte stor. Men jag måste vara precis på gränsen där. Hon kompenserar det med en grym fart och en grym kropp, tänkte jag säga. Tyvärr en rivning där. Ja, Lovisa är väldigt duktig, händer hon också. Ja. Lovisa som vi ser även i mediumklassen med också då en 200, va? Hon kör, eller en hund i medium, men hon kör in i laget där också. Ja, ser bra ut annars. Mm. Fem fel och tiden 33.57. Grym tid. Väldigt tråkig rivning. Mycket bra lopp. Som sagt, en superbra hund. Då har vi Håkan på banan och det är hunden som heter det. En border collie från Knivsta. Föraren är Emily Krondahl. De har start nummer 83. Vi har alltså 1900 kvar. 20, förlåt. Så att vi närmar oss slutet här. Jag ser att mediumbanan är stort sett färdig. Den ska bara numreras och jag misstänker att den ska mätas lite sånt också. Titta ju smygkikar över din axel här lite grann, du som har startordningen. Och vi har ju grymma hundar att se fram emot. Förutom den som står på startlinjen naturligtvis. Ja, har jag betalt det här. Ett gäng riktigt bra hundar kvar. Vi har ju SM-vinnaren från förra året, Juni Orenius, kvar. Ja, VM tredje plats, va? Bronsplats. Ja. Ett antal guldmedaljer på WOW. Vi har Jill och Robert, tvåan från förra året. Fantastiskt ekipage. Heidi finns ju tyvärr inte Rico kvar. Här Kadi har varit inne och Elin har varit inne. Så att både Juni och Gilly kvar från förra årets 1-2. Mm. Tyvärr förlorade vi Rico under förra året och det var en grym agiltund. Mm. Världen är inte rättvis i alla lägen tyvärr. Nej. Jag har haft många bortfall den sista tiden. Ja, många fina agiltihundar och försvunnit. Så att... Och det som vi brukar säga, världen är inte rättvis i många fall. Det... Men jag misstänker att Heidi är på väg tillbaka med en ny hund. Den ska bara växa till sig antagligen. Så att, tyvärr en rivning av första hindret. Det sämsta hindret att riva, förutom sista. Ja. På banan har vi alltså Emily Krondahl och Håkan. Vi börjar nå upplösningen på den här klassen. Vilka som ska ligga i topp inför morgondagen. Vem som ska starta sist imorgon. Och vi har faktiskt inte haft Jenny och Lilly på banan nu heller. Här blev det en disk tyvärr. Och Kristina, hon klappar händerna. Ja, allt för att hålla värmen tänkte jag säga. Nej, det tror jag inte. Utan hon känner med värme för varje ekipage på hennes bana tror jag. Det är väl enda fördelen att det inte är så kallt här, utan det är vattnet som har ställt till det och vinden har faktiskt avtagit och så flaggorna hänger rakt ner. Jag tror inte att det regnar så jättemycket. Kanske duggar lite grann, syns inte riktigt härifrån där vi sitter. Jag tror inte det regnar någonting för att folk går utan regnkläderna. Ja, då är det. In på banan har vi rutin. Maria Alexandersson med sin Pi. En border collie som tävlar Svenska Agility-klubben. Pi som dottern Rebecca körde i laget igår. Mhm. Där har jag också helt... misstänker att det är lite taktik där för att kunna fokusera på en hund bara i laget. Ingen dum taktik. Här har också en hel familj som, nästan hela familjen ägnar sig åt agility i alla storlekar. Ja. Så är det... Men till och med så lugnt hon jobbar. Det är ingen stress och inget gapande. Hon är rätt så tyst och hon bara visar. 35-25 och noll fel. 35-25 och noll fel. Det tar henne till en sjätte plats. En sjunde, vi har ju delad sjätte plats, ja precis. Vi har en delad sjätte plats och det här tog henne till en åttonde plats. Åttonde plats, okej. Vi går vidare till startnummer 85, Emily Marenius med sin Elite, en Australian Shepherd för Svenska Australian Shepherd-klubben. Emily som är aktiv både inom agility och bruks, tror jag det också, lydnad. Och där blev det tyvärr en disk för att hunden hoppar snett över långhoppet och han tar hoppinnet efter. Emily har många strängar på sin lyra och även uppfödning om jag inte har helt fel på det. Uh-huh.
Så att hon har många hundar som är ute och tävlar i, med hennes kennelnamn framför sig. Ja, det måste ju vara lite speciellt. Du är ju också uppfödare, du och Linda. Det måste ju vara väldigt speciellt när man ser sina barnbarn. Ja, det är skoj att följa dem. Och kan jag tänka mig. Stötta dem med allt vad de gör. Vi har ju även många av dem på kurs och man får följa dem under uppväxten också. Mm. Så att det är speciellt. In på banan har vi en rutinerad dam. Hon är inte gammal men hon har varit med länge. Felicia Fagerström med sin Ita, en border collie från Göteborgs hundundom. Och hade lite skador under förra året men lyckades ändå kvala hit. Och ska vi se vad hon kan utföra. Snyggt. Ja, jobbar fint in i slalom. Nej. Nej, det blev fel i slalom. Men... Jaha. Ytterligare en gång missar andra porten. Ja, det var ju synd. Det var lite synd att uppe 10 fel redan där. Så att, vi får ju 5 var gång det blir fel. 15 fel. Ja, men de jobbar på ändå. Som om inget hade hänt. 20 fel och 25 fel. Då är hon tyvärr lite borta, men hon ska in i mål för hon vill vara med och räknas. Ska vi hamna på 30 fel? 30 fel blev det, va? Ja, men det handlar om att kämpa hela vägen in i mål, så det, och det gjorde hon. Tyvärr så blev det nog en sista plats av de som gick i mål av detta. Men hon kämpade sig runt i varje fall. Vi ska fortsätta med Nisses Beth, en border collie från Lindesberg och körs av Linda Ström. Det var en jävla bunny. Är det dit? Han har både herrnamn och damnamn. Ja. Hon kunde bestämma sig, Anna. Det ser ut att vara en ganska rutinerad herre eller dam. Ja, herre, jag vet inte vilka de är för att de är uppe från Lindesberg så de är oftast inte nere i södra Sverige och tävlar. Så det är ingen som jag har sett så mycket av. Nu var det nu någonting på banan för Marianne är nere igen. Det är bra att hålla henne varm också. Han rev de första hindret där. Många som har gjort. Ja. Men nog den där tunneln. Och där blev det fel väg. Så det är en disk. Ska vi gå igenom första tre? Men kanske första fem. Första fem, det har vi tid med. Ja, hon ska köra klart här så bara kör du. Ja, vi har ju Emma Nilsson och Zeta på 33.45 första plats. Alltså Mikaela Jansson och Vivi på en andra plats med 33.97. Det är de på 33 sekunder. Sen har vi Jörgen Tellqvist och Scott på en tredje plats, 34.20. Annika Aller och Jin ligger kvar där uppe i toppen, 34.52, en fjärde plats. Vi har Anna Strandqvist och Dist, 34.59, en femte plats. Så har vi Malin, Elfström och Nick och Pepita och Knutila. Pepita Knutila och Issa på en delad sjätte plats. 34 och 86 i tid. Nu ska vi se här. Nu är det fru Baltrock. Ja. Daniel hade 0 fel och 36-53. Nu ska vi se vad Mia Baltrock startade på 88. Det var sån där. Och Ella har. Ja, men det är alltid skoj med familjekamp. Okej. Okay. Fokus är det från början. Mia. Ja, de behöver fixa till tunneln här. Den har nog vridit sig lite för... Det röda ska vara neråt så att de får lite noga med det. Grepp. Och det är bra att de tänker på hur det ligger. För tunneln är ju inte särskilt böjd så hundarna springer inte på kanten, upp på kanten och riktigt snabba. Nej. Utan då är det ju viktigt att greppet ligger neråt. Jag tror det var det som Marianne var ner och pratade med. Ska vi se om hon kan få ihop tunnlarna på ett bra sätt också. Knepet att sätta ihop de här Jennybergsen det är att sätta den som man överlappar med på tårna. Knäppa på den så släpper man, så kursar den ner lite så kommer de ting. Exakt perfekt runt dem, smiter åt med den formen som de bagsen har. Men de bagsen är superba, de ligger med en trekant in under så att tunneln hålls på plats. Den går liksom inte rakt ner så att det blir ett hål. Mm. Bra längd på dem, inga nedtyngda tunnlar här inte. Det är bra alltihopa. Då ska vi se vad Mia Baltrock, nummer 88, med sin Ella, en border collie från Rådalen, kan utföra.
Ella tjuvar lite. Men det gick bra ändå. Mia kör en bakom byte och blindbyte. Hon hinner. Fede slalom nu börjar det bli uppsprunget vid slalomen. Ser det här från att börja spricka i gräsmattan. Då får de dit och stampa till sen innan de bygger om. Fördelen med att vi bygger om efter denna klassen så slalomen ligger inte kvar på samma. Och sen så kommer de att köra nästa klass på en annan planhalva. Så att, ja. Och det är fördelen också att vi har olika banor, för det blir inte så uppsprunget som vi hade kört tre storleksklasser på samma. Exakt, och det är ju så det ska vara egentligen. Olika banor för olika storlekar. 38-32. Och fem fel. Och fem fel. Då slog maken henne. Ja, yeah. Då är det Mia som bjuder på middag ikväll. Ja. Vi ska fortsätta med en labrador från Svarta Snabba S. Det är Linus och körs av Anja Djurestam. De har startnummer 89. Vi har alltså 1400 kvar. Anja har en konversation med Linus om huruvida man sitter kvar i starten, tror jag. Ser det ut som. Ja, han säger bara, men för fasiken, släpp mig snart nu då. Och då, publiken, och det är som publiken ropar till Anja, spring. Ja, det var väl det bästa rådet man kunde ge där. Ja, det ser fint sen ut. Sen var det väl självklarhet också för Anjas del att jag kan inte stå kvar här för då är jag rökt. Ja, men de kör på. Ja. Men tittar man på banan, fast det har regnat rätt så rejält, så håller gräsmattan. Det är slalom, men där är så mycket kraft. Hoppla. Nej, det är Larsson. Ja, där tog de fel hinder. Anja glömde bort banan, tror jag. Ja, Anja visade faktiskt på. Hon gjorde en gest där. Mm. Så kan det gå. Hon tittar på domaren och liksom, va? Så pekar Kristina och så sa han, jag bara, visst ja. Och hur många gånger har man inte gjort den? Om. Jag kan doktorera på sånt. Ja, man gör om dem om igen och så tipköpet. Men det tar vi en annan gång. In på banan ska vi ha 90, Monica Håkansson med sin Fanny. En blandras från Eslövs BK. Nu börjar vi närma oss slutet av klassen och vi har ändå ett par kanoner kvar. Vi slutar ju faktiskt med en riktig kanon också. Cecilia Klingberg och Vick till exempel. Så att det är många ingenting. Bra. Och där är vi första hindret igen. Tror de ser att de är för tajt. Så de hinner inte komma upp i kroppen. Kan det vara. En del hundar kan störas av tunneln där också. Som de ser fram och ser på tunneln istället för hopphindret. Kan ju också vara bekymmer. Det... Monica är nog lite nervös. Jag känner henne faktiskt. Och jag tror att hon är lite nervös över det här. Ja. Men det är bara att köra hårt. Det är som sagt, det är ju speciellt att få tävla i SM. Ja. Och, så kvittar det om man slår som medaljerna eller om man bara ska vara med. Det, man visar upp sig för hela Agilt Sverige. Och det är så mycket känslor inombords som kan välja fram så att... Ja, jättefint slut. Är det inte lite så också när man väl har diskat sig så släpper allting och då kan man köra ordentligt. Det är då det går bra resten av banan. Typ. Titta på de som diskar sig på första hindret där tjuvstart och sånt. Går väl att gå bak och sätta vilket lopp de gör efteråt. Visst är det så. Då hoppar vi tillbaka till Östersund. En border collie som heter Bell. Föraren är Birgitta Selander. De har startnummer 91. Vi har alltså 1200 kvar. Innan vi vet hur resultatlistan ser ut. Och vi har många kanoner kvar. Vi har haft många också. Så att både nollor och femmor. Som har man säger, både Tobias och Mikaela Jansson. Nej, vem tänkte jag mer på? Kajsa Wiesel som har femmor med supertider. Och det har sett mycket fina gilter här idag. Det räcker ju att någon får en femma imorgon som har sämre tid så har de ju klättrat. De sätter nolla. Så att, de kan ju slå hårt redan tidigt eftersom de kommer tidigare. Så uttrycket it ain't over until it's over. Det stämmer väldigt bra här. 35, 06 och 0 fel. Om jag inte, nej, 5 fel. Nej, det är revet. Vi ska fortsätta med nummer 92, Christer Nilsson och Five. Five är en border collie och tävlar för Ölands BK. Christer som har lovat att raka av sig, eller var det så att han inte skulle göra för han trodde det skulle vara otur. Han kvalar ju till SM med skägg så han vill inte raka av sig det. Han har det kvar till efter SM.
Då får vi se om du sitter i skägget då. Går det då ett tag så kan vi be en raka sig till morgon och se om vi gör någon skillnad. Det är sånt som kallat vetenskaplig undersökning. Ja, ungefär. Ser ju bra ut hittills. Five är en otroligt stabil hund. Jag hejar folk på honom. Mm. Hustru Sofia sitter nog nervös. Ja, publiken. Tyvärr en rivning på Oxon där. Det är faktiskt också i Tinder många gånger som man inte tränar på. Ja, tyvärr. Sen är det beroende på hur brett domaren har satt. Han gick på fel hinder. Oh. Det satt inte i skägget. Ja, han blev lite besviken där. Så är det. Men Five vill jag glad för det. Ja. Jag hittar leksaken, pappa. Ja. Nu leker vi. Och Five leker bra. Christer håller om. Vi ska bara få ut dem från banan så vi kan starta nästa. Då har vi mannen, myten, legenden. Mm. Nummer 93, Junior Renius med Nilan Bordercolli för Svenska Giltklubben. Här har vi alltså SM-mästaren. Han blev trea på VM. Han har väl diverse medaljer. Många medaljer. Kolla vilken väg han springer runt slalomen och ändå är han före hunden. 33-45 ska han slå för att komma upp i en ledning och han ska slå 34-20 för att vara bland de tre första. Gör han det? Ja. Nela är ju liten också, fast det här är ju på 60 så att det ska hon ju klara. Ja, men han, det är smarta vägar och det går undan. Vi är uppe på 30, 31, 32, 33, 14. Oj! Och där gick han upp på en första plats än så länge. Så snyggt. Det är det här som de i Spanien kallar agility minimalista. Alltså minimal agility. Det kallar de faktiskt vår nordiska agility-stil för. Och han är ju fram och hjälper Nila överallt. Och det blir liksom inte massa extra vägar. Nej. Här har vi ju tvåan från förra året. Gillans och Robert. Och här har ju även en som kan köra minimalistisk agility. För det är fina vägar. Mm. Där glider han ut förvisso lite, men titta, han jobbar ju så fint. Hon bara slänger in hunden och sen sticker hon. Hon ser ut som en promenad i skogen. Ja. Och Gille är den enda i här, tror jag, som har kollat in 303 olika storlekar. Jajamensan. Hon kör alla 12 klasserna här. Ja, du. Och Lea, glad är hon för det? Jajamän. Aj, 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 en vägran blev det där. Hon visar inte klart, så Robert missuppfattar henne. Nu är det ju tyvärr så att Jill har ju bestämt att det här är hennes sista agility-tävling. Hon kommer att sluta med agility. Och det är vi ju alla ledsna för det är väldigt vacker agility hon kör. 38, 18 och 5 fel, tyvärr. Ja, hon drar väl ner den kraftigt. Så att det blir väl lite små tävlingar här och var som vi kommer att se Jill på. Här har vi ju Junis svärmor. Åsa Emanusson med Kassar Border Collie. Nu ska vi se om det ligger i familjen, tänkte jag säga. Oj, här fick vi bild på publiken. Ja. Kassar är väldigt långsprungen. Han är stor border collie. Kolla, den, den gunga. Och den ligger kvar. De har tryckt ihop den bommen där. Ja, han fick nog gungning på rätt håll. Och där fick han tyvärr en rivning istället. Åsa kör ju också en väldigt vacker agility. En av våra... före, så att... oj. Räddar upp. Räddar upp situationen. Mm. Ah, publiken oar och oar. 55 fel och tiden 33.90. Ja, tiden var ju faktiskt väldigt fin. 33.90 hade räckt till mycket, men tyvärr 5 fel. Ja. Här kommer Kitty Gustafsson, även hon med landslagserfarenhet. Hon kör sin Tindra från SPK Halmstad. De har startat nummer 96. Vi har inte mer än 700 kvar. 700 kvar, och jag måste scrolla lite. Och vi har här komma en, ner. 2... 3, 22-0. 4, i varje fall 5, 6. Ja, vi har 7 kanoner. Mm. Vad fan räknar jag för? Det är bara att titta på namn. Alltså, det är bara så spännande det här. Spännande är det. Och Kitty och Tindra måste slå. Jag blev tyst för jag ser att Joni kom in på en andra plats med 33-74 förut. Jag måste titta fel. Men... hade han 3-7? Ja, det, ja 3-74. Det är den här trasiga ovan. Ja, just vi det. Vi ser 3-14. Mm. Ja, just det. Så var det. Då ligger han ju strax efter... han ligger på en andra plats. Emma Säta, det är det fortfarande. Ja, det gör de. Och... det kommer... vilken final då? Jag ska lära mig halstabletter. Jag ska... prata i alla finalerna imorgon. Så att, aj, där blev det en rivning. Trist. Ja. Det här är också väldigt duktigt ekipart.
Ja, de jobbar fint, lugnt, sansat och en bra tid på 33.56. 33.56. 10 fel hade de, ja. Ja, det är tråkigt. Här kommer giganten. Jenny Dam och Lilly från Hässleholm. Ja, en av våra mest internationellt kända förare och som ger kurser över hela världen. Ja, och mesta vinnare i södra Sverige, ska vi nu kanske säga. Ja. Det... ja, och räkna medaljer på henne och första placering, det är ju inte lönt. Då får vi hålla på till imorgon. Ja, satt hon fint, hon stod still, tänkte jag säga. Mm, det var något där. Hon jobbar lite på annorlunda än många andra. Men den brukar belöna sig. Ja, se hur långt fram hon ligger. Ja. Visar långt fram hur ska springa. Oh! Ja, det var lite fokus på något annat hinder. Såg du den svängen hon fick in där? Ja, förberedande. 33-28 och det gick ju då upp på... Ekipage gick upp på första plats. Nu är det... Man kan ta på spänningen. Saken är den att Jenny har inte lyckats så många gånger på SM. Ja, är det så? En gång har hon vunnit SM. Hon har varit med på mycket annat. Så illa pinka tycker jag inte att det var den här gången. Nej, men det är en klass imorgon. Mm. Så att, Lina tyvärr, de... Lina Samuelsson har varit ut med sin avsörjens Stockdog från Växjö. Det är hemma i ekipage. Mm-hmm, det var det. Det var en disk. Lite annorlunda ras. Ja, jag skulle ju säga det. Hennes andra hund är ju också en Australian Stockdog. Ja. Kul att se att det finns. Det är väl lite som Wilströmers också. Det är väl också Stockdog. Ja. Och Petra Paschka, tror hon heter. Ja, just det. Så det finns några riktigt bra sådana. Ja. Vi fortsätter med Camilla Åström, nummer 99, med sin Heran Border Collie från Örebro BK. Ja, nu är det inte mycket kvar. Camilla som har haft lite otur här på slutet och blir av med sina Border Terriers. Mm. Och har alltså bara Hera kvar nu som tävlingshund. Mm. Så att jag tror hon är grymt fokuserad på att försöka lyckas med Hera här nu. Ja, nog grymt fokuserad och har nog sina tankar på sina andra hundar också. Det blir en liten dedikering här om det går bra. Mm. Fel väg. Att det blev tyvärr en disk. Jag tror hon faktiskt, jag såg det på hennes ansikte. Hon hade nog tankarna lite spridda där. Då har vi 300 kvar. Vad har vi kvar? Vi har Emma Niklasson, vi har Lydia Benson och vi har Cecilia Klingberg. Det här kan allt hända än så länge. Så att vi har en Border Collie, vi har en Stockdog, eller två Border Collie och en Stockdog. Så här kommer faktiskt en tills. Australian Stockdog. De fyra första ekipagen här i resultatlistan är ju då på 33 sekunder. Vi har ju Jenny och Lily först, 33.28. Vi har Emma och Zaeta på 33.45. Och vi har Joni och Nela på 33.74. Så där har vi det som ska slås här nu om man ska pressas in på en tredje plats, andra plats eller slå Jenny. Jag sitter och tittar igenom resultatlistan med nollor. Det är grymt. Det är bara duktiga handlers alltihopa, så att det utlovas en riktigt fin final. Så har ni möjlighet att komma hit så gör det. För ni kommer få uppleva en tävling utan dess lik imorgon när vi har finalerna. Där är många nollor, både small och large. Medium är lite mer utsorterat eftersom vi hade en ganska grym bana idag. Okej. Men jag kan säga small och large, vilka finaler det kommer att bli imorgon. Mm. Oj, där stod Emma lite still och glömde kalla på sin hund. Och då får de en disk. Vi har alltså start nummer 100 inne. Emma och Kita. Då har vi 200 kvar i den här klassen. 223 nollor. Här har vi då Lydia Benson som ska in här nu, va? Ja. Vi har nummer start 101. Lydia Benson med sin Dingo, en Australian Stockdog från Linköpings BK. Här har vi en underbar stil. Jag bara älskar Lydia när hon springer. Det är ju så vackert. Ja, det är inget annat att säga att det är full satsning. Det går inte att göra något annat. I hennes namn finns ingenting som heter safe-körning. Nej. Då är Dingo någon annanstans innan hon hinner säga något. Innan hon säger flasklock. Ja, ungefär. Vi ser här hur hon springer. Hålla, hon är långt fram. Och ja, liksom, underbart. Hunden är 2-3 hinder bakom henne och gör det hon visar.
Kolla. Det är ja, så men fint. Så det var fint. Tiderna, nej, tyvärr. Ja, fem fel och tiden 35-46. Ja, tråkigt. Men vackert var det att se. Är det sista hunden här nu? Då har vi sista startande i large-klassen. Och det är Cecilia Klingberg med Viken Border Collie från Lidingö BK. Ett djupt andetag från Cecilia. Pressa ut lite nervositet där. Ja. Hon vet vad hon måste göra. Det tror jag Vick vet också. Han känner läget. Och hon har ju möjligheter. Ja, titta. Klarar hon 33-74 så är hon inne bland de tre bästa. Jag kan säga att så länge hon går nolla på en bra tid så är hon med imorgon för att ingenting är klart. Det är så små marginaler här så att... Och det går snabbt i agility-klass. Ska vi se. Jag tror att det var här hon missade förra gången med sin andra hund. Ja. Och det gick ju alldeles utmärkt. Ja. Snyggt. Titta här bara, jobba. Du, är det nolla? 33-17 och hon... Nej! Det är inte sant! Hon gick upp på första plats. Var det nolla? 77. 33-77. Ja, vi ser ju fel. Alltså fel. Ja. Vi gick in på fjärde plats i alla fall. Ni får ursäkta i tittarna här för att vår klocka som vi ser saknar en stolpe som man ser inte riktigt rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 600 inom en sekund. Ja. Så att vi har fått se en riktigt fin hoppklass, large här. Och det bäddar ju för en riktigt fin här får final. Vi upp de fem första. Här. 33-28, 33-45, 35-3-74, 33-77, 33-97. Ja. Fem, och vänder vi då främsta. Senare sexan, 34-20. Och då går de in på 34. Det är alltså en sekunds skillnad bara. Mm. Så att det är inte mycket. Det är ett avstannat kontaktfält på balansen imorgon. Har du. Sen är det rökt. Det ska bli intressant att se vad de gör. Domarna kommer att göra med running contact-hundarna. Kommer de att ge dem fördel eller kommer de att bygga bort running contact? Det ser jag fram emot att se. Och så har vi kontaktfältsdomar imorgon så att det blir en rättvis bedömning också. Ja. Spännande. Men vi har fått en rolig klass. Bra bana. Den höll sig ju. Banan är rätt fint. Det är slalom som vi ser. Den har börjat ge sig lite. Men, det ska man ju inte vara jag som går barnvarning. Så det är lugnt. Jag får tacka. Vi tackar för oss. Sändningen är tillbaka om cirka 25-30 minuter när mediumhundarna har gått barnvandring. Och jag ska önska dig lycka till. Och då kör vi agility lagklass medium final. Det är alltså avgörande vem som blir svensk mästare i lag medium. Och nu kör vi final i eftermiddag. Ja, spännande. Och jag önskar dig lycka till sen också. Tackar. Nu kör vi så det ryker i eftermiddag. Nu kör vi så det ryker. Tack alla ni som har suttit där ute och tittat. Fortsätt titta för det blir bara bättre härifrån. Och som sagt, har ni möjlighet att komma hit imorgon för det blir fina finaler. Tack för oss. Tack och hej. SMI Agility 2016 från Växjö. Sändningarna från Agility SM 2016 presenteras i samarbete med Sweden Care, glada och friska husdjur. Svealand djurförsäkringar. Restaurang Tipshallen. Öppna kanalen i Växjö, din egen TV-kanal.